Då gör vi en liten orientering tillbaka till var vi befinner oss i spelet. Och Night City befinner sig mellan Los Angeles, som är här nere, och San Francisco. Downtown Night City. Och platsen där vi slutade spela senast, Lake Park. Snyggt. Så, då är vi tillbaka där vi var när vi slutade spela. Det som, ja, ni vet ju, minns ju vad som har hänt. Precis innan så var vi ju ni på en briefing. Den var grymma på att löneförhandla bland annat. Och Webbs, jag vet ju att jag missade din critical, men ditt inlägg var ju så jäkla bra så att du var ju väldigt viktig även för Jonas slag. Och som en kompensation för att jag missade en critical så har du faktiskt fått Persuade Fasttalk, Lion Fasttalk som en skill nu. Du fick 10 stycken erfarenhetspoäng. Så nu har du det på en nivå 1 nu som en skill. Persuasion, Lion Fasttalk. Jag får se på din rollformulär längst ner. Ja. Det hade du inte innan. Nej. Och så är det, om man inte har en skill så kan man ju fortfarande slå för den liksom, för då använder man ju sin statistik. Och då får man ju erfarenhetspoäng, även om man inte har en level just nu då får man får ju ändå improvement points. Så man kan sen skapa det som en skill då. Mm. Och sen så hade John sin förfrågan till er helt enkelt, att inte John men Nagato hade sin förfrågan till er att ni skulle följa med honom till kampzonen. Och ni alla gick ju med på detta, att följa med. Det var där precis vi slutade. Ja, vi gick ju runt i parken där, om inte jag minns helt fel, och diskuterade detta. Precis. Ja. Och nu när vi börjar fortsätta spelet så befinner ni helt enkelt i skåpbilen, i The Navistar International-bilen. Innan kör iväg, är det någonting som ni funderar på? Som är viktigt att ta upp? Som era karaktärer? Nej, jag säger väl lite så här att there's no place like home när vi är på väg mot Battlestone. Så. Ja, det är naggat att fundera på är lite grann den eventuella utrustning som vi kanske behöver plocka med oss redan nu. Ja. I och med att tiden är knapp till huvuduppdraget. Och mellanuppdraget här då, som jag har instigerat, kommer att ta lite tid, vilket innebär att vi kanske inte kan åka fram och tillbaka hela tiden, utan vi får nog rusta upp oss till tänderna redan nu. Ja. Den här utrustningslistan som ni har tillgång till, gemensamt förråd som den heter, som finns på Google Drive. All den här utrustningen finns i bilen. Den gör det, vad bra. Den gör det. Så all den här ammunitionen, exempelvis 762 NATO, 760 patroner och så vidare. Allt detta har ni. Det står i lastutrymmet där bak i så här trälådor. Målade trälådor med sådär militärtryckbokstäver liksom, där det står vad det är för typ av ammunition och så vidare.
Och ni har ju 762 NATO, ni har 556 NATO, 50 caliber eller 12,7 NATO. 9 mm lång caseless, vilket går till ditt automatvapen Nagato. Japp. 10 mm caseless, vilket är den vanligaste pistolammunitionen som ni använder. 44 Magnum, 357 Magnum. Och så 12 och 10 gauge till hagelbakarna. Och lite bolts också, lite pilar till... det finns en pneumonic gun nämligen som ni kan använda också. Och lite Claymore-minor. Ja, jag tänkte kolla på det just med Claymore-minorna. Vi hade ju vid förra uppdraget så hade vi ju satt Claymore-minor på bilen. Som skulle sprängas utåt. Om inte jag minns helt fel. Ja, det är det ni brukar ha. Ni har en på varje sida. Alltså en på varje sida. Är det standard eller måste vi rollspela att vi sätter dit dem igen? Ni måste alltid rollspela sånt. Ja. Om ni inte säger att jag tar inte med mig några handgranater, då har ni inte det när ni precis behöver dem. Ja. Utan innan man går ut på uppdrag så måste man vara tydlig med att liksom ange precis vad man har med sig. Det jag förutsätter att ni alltid har med det är era pistoler. Och i de flesta fall era automatkabiner också. Men det är absolut pistoler. Ja. Och jag behöver ju dra förbi. Jag har ju en stash i The Battle Zone som är lite grejer som jag behöver hämta upp. För jag har en sån stored outfit-grej. Jag antar att jag inte bär med mig den. Det är ofta man har med sig en väska, liksom axelväska. Det är ju, oftast får man ju plats med det i axelväskan. Jag tänker så här, att ni hade med er alla era stash, men ni kanske inte din synt har du kanske inte med dig. Nej. Men det som går med i nylonväskan, det finns med. Det hade ni med när ni gick till The Atlantis för det första liksom, mötet förra gången. Okej. Så att ni har det, ni har eran stash i bilen också. Okej. Och Webbs exempelvis, du har ju alltid din cyberdeck med dig som en speciell liten väska som ser ut som en sån här kameraväska ungefär, vet. Jag tänker liksom lite värderad som skyddar den då. Den är ganska stöttålig den du har, men du har ändå den i en väska som du bär runt, alltså runt axeln liksom, jämt. Du separerar det aldrig ifrån den. Ja, det är klart. Den är en del av dig liksom. Ja. Dina pistoler har du alltid med dig, din kniv och så vidare. Och så samma sak med det andra. Bortsett från era pistoler så har ni väl alltid någonting som är väldigt vitalt i er. Och de flesta av er det är eran automatkabin eller så är det eran kulspruttepistol eller vad det nu kan vara. Ja. Och i Webbs fall är det hennes cyberdäck. Och sen har ni oftast en nylonväska där ni har det här extra utrustning som inflatable madrasser och sånt där liksom, och kokutrustning och sånt där. Det har ni liksom oftast i en nylonväska. Men ni hade med det till mötet. Så de är i bilen. Men som svar på en fråga, John, så har ni inte era Claymores monterade just nu. Och det är 3 stycken Claymore man monterat på bilen. En på varsin sida och en där bak. Ja. Men det påminner jag, förlåt Micke. Jag har fått järnblank. Vad heter din karaktär igen? Moonshine. Tack. Då säger jag det. Moonshine. Jag tänker att nu när vi ska ut i vildmarken så bör vi montera Claymore-minor på bilen igen. Ja, det var bara ett litet tillägg här. Era karaktärer vet. Det har inte ni koll på som spelar, men era karaktärer vet. Man kör inte med Claymore-minor i Downtown Night City. Det var precis vad jag tänkte säga. Okej, Moonshine, så fort vi kommit ut från Night City kan vi montera Claymore-minorna då. Ja. Ni kan fundera på att sätta på dem när ni börjar närma er väldigt nära The Combat Zone. Ju närmare man kommer till Combat Zone, desto mindre chans eller risk, om man ser hur man ser det, är det att stöta på poliser. Ja. I Downtown City är det väldigt lätt att stöta på poliser, vilket ni märkte förra gången.
Ni råkade dessutom befinna er stenkast från en polishus förra gången. Så att, och det finns ett antal polishus runt om i Night City, speciellt i downtown Night City. Men i The Combat Zone finns det inga polisstationer. De åker inte in dit. Det är väldigt få företag som tar sig in till The Combat Zone. Det enda företaget som gör det är Trauma Team. Men som ni vet, när de kommer för landning så då springer till och med bostadsgängen bort för att de rensar gatorna med sin Gatling gun innan de landar liksom. Ja, de är ju inte där som samariter som vill mänskligheten väl, utan de är ju där för att de har ett uppdrag. Ja, de har full koll på vem deras klient är, eller patient. Allt annat är måltavla för dem liksom, om de är för nära dem. Det är top notch medics och det är top notch solos som jobbar i traumaten. Det finns också vissa taxibolag, inte alla, några få som också tar sig in dit mot en ganska rejäl betalning. Och det är ju någonting som du har använt dig av, Nagato. Ja, visst. För att ta dig in dit och kolla till. Det är väldigt sällan du åker in för att du litar ju på hon sjuksköterskan att hon sköter allting. Hon får ju sin betalning också genom hennes kontoinsättning liksom. Så du behöver nästan aldrig åka in dit. Men du har ju gjort det vid något tillfälle eller ett par tillfällen och då har du använt en taxibolag som tar in dit mot en dyr peng. Annars får man ta sig dit själv, oftast till fots. Eller med fordon. Eget fordon. Så att inga claymores är på sidan nu. Ja. Och ni sätter, är det någon annan som har någonting att säga? Ja, räcker det på den här grejen hinner vi köpa mer ammo eller räcker det med 10 lådor? De lådorna ni har med ammunition där, det räcker gott och väl. Okej, bra. Nej, då har jag inget mer. Nej. Och precis som Moonstein sa i förra avslutningen av förra sessionen så börjar vi den här sessionen med vad då, Moonstein? Att vi sätter oss i bilen, vrider om tändnyckeln och låter motorn brumma i finkvarteren. Var det inte så? Jajamän. Ja. Exakt. Ja, det är gött. Då tar vi iväg från Lake Park. Via 21st Street till 22nd Street. Österut. Ni lägger märke till under tiden som ni kör nu så lägger ni märke till att Jack tar fram sin pistol, sin närmare bestämt sin Mustang Arms, FN Browning Treespot. Han öppnar magasinet i hand, alltså i handmagasinet, tar ut det, tittar och så börjar han plocka från 10 mm caseless-lådan och trycker i 2 stycken patroner i sitt magasin, textar tillbaka det, drar mantelrörelsen, sätter tillbaka pistolen i sitt hölster. Liten hint. Jag uppmärksammar detta och tittar på Jack och säger: Jack, du har mer plats i magasinet, varför bara 2? Jag sköt bara 2 skott. Så. Du kanske behöver skjuta fler än 2 skott nästa gång. Ja, men jag kan inte få i fler skott i det här magasinet. Så. Off game kan han få i fler skott i magasinet. Nej. Jag tror inte off game är att du ska fundera så mycket på vad han gör. Jag tror du ska fundera på vad du gör med ditt vapen. Ja. Ni har samtliga skjutit första spelomgången. Ni har inte laddat om. Ni har inte sagt till mig att ni har laddat om. Det är därför jag gav er hinten nu. Ladda om era vapen. Ja. Jag fattade med en gång.
Du kör ju din bil, du kör ju bilen så det är lite svårt att ladda, men du kan ju be någon som sitter bredvid dig i förarsätet. Just det, vad sitter ni i bilen? Vem sitter bredvid Moonshine? Det gjorde väl Jack gjorde väl Webs? by default förra gången. Okej. Vad sa du? Gjorde inte Jack det by default förra gången? Eller var han Nej, på det är bemannade? oftast... Webs satt ju ofta vid sidan om, men sen var det Wolverine som satt vid sidan om för han skulle visa vägen till Le Frontier. Så Jack han har aldrig suttit jämte där. Inte under de här spelomgångarna. Okej. Han Ja, jag sitter... skulle föreslå att Jack sitter... eftersom vi Jack ska till sitter- comfort zone så någon som bor där kan sitta bredvid då. För jag är ju fortfarande nomad och är inte så city-slick ännu liksom. Mm. Jag sitter troligtvis långt bak. Ja. Mm. Det finns Jag med. det finns en passagerarstol där bak i lastutrymmet. Sen ni andra får sitta på golvet med ryggen mot sidan liksom. Mm. Eh, Men jag en- sitter på golvet. Ja, men då sitter Jack jämte dig då i förarkabinen. Moonshine. Ja. Det är ju hans home turf också så han vet ju vägen. Ja. Så, men dörren är ju öppen liksom till förarkabinen så ni ser ju att han laddat om. Det låter också när man laddar om. Så han- Off game. Thomas, bara för the record. Jag trodde att, jag missuppfattade det där. Jag trodde att Jack hade ett helt tomt magasin och bara laddade i 2 kulor. Så jag började få en sån här fundering på varför laddar han bara 2 kulor i ett Ja, okej. magasin. Ja. Det var så jag tänkte. Vad gör du då? Nej, jag tar väl hinten där och börjar kolla mina egna magasin och laddar Ja. upp dem så de är fulladdade. Ja, du har skjutit 3 stycken så du behöver ladda med samma ammunitionssort, alltså 10 mm caseless till din Leroy Maxi. Ja, Och när du laddat i 3 skott så har du fulladdat. Ja, bra. 10 stycken skott är det per sån. Och om du ska få din 357 Magnum fulladdad Moonshine så får du be Jack göra åt det för du kör bilen. Ja. Jag lägger en knät på Jack och säger buddy. Ja, han går bakåt till till lastutrymmet och plockar upp plockar upp 3 stycken patroner. Och det är en 6-shooter liksom. Och så fyller han i trumman liksom så att den får ladda åt den. Och ger det tillbaka pistolen. Du sa någonting... Så jag stoppar tillbaka den högsta skott. Webs, du har ju skjutit med ena pistolen har du skjutit 3 skott, den andra pistolen har du skjutit 2. Ja, jag laddar om båda. Ja. Ja. Det är ju 3... Jag vet att du förra sektionen sa din 22, men du har egentligen 380 APC som ammunition. Det är 9 mm. Det är 22 är väldigt liten kaliber. Så du har en 9 mm. Jag tror också att det har inte det som jag sa. Ja, precis. Mm. Och jag tror inte att vi har sån ammunition i förrådet. Alltså i det gemensamma utan men du har spare ammunition tror jag i din packväska. Jag får det bara. Mm. Ja, jag såg inte att du hade någon ammunition där faktiskt. Men vi utgår från det och att du har några patroner i din väska så du laddar den fullt in. Men du har inte mer ammunition än så just nu. Nej. Du har liksom 2 stycken. Du har i alla fall, ska vi se här. Magazines. Vi har inte specifierat Webs hur många magasin du har extra. Du har ju 1 i varje pistol. Hur många extra magasin har du? Ja, det är vettigt. Minst. 2 på varje pistol hade jag nog sagt. Ja. Nu hörde jag inte riktigt vad du sa. Sen bör du ha
Jag skulle säga 2 på varje pistol, men det kan väl plocka upp över combat stone säkert, va? Ja, Mm. det kan man säkert skaffa. Men du har 2 extra magasin till varje pistol. Och de har ju varit fulladdade sedan innan. Men du hittade i din väska så hittade du 5 stycken patroner. Men det var de sista. Så nu är du fulladdad. Ja. Snåd. Ja, sköt jag 2 skott förra gången eller 3? 3. Ja. Och det är 11 millimeter. Det finns spare ammunition till det. Ja, det har jag. Jag har ju 10 lådor i den där stashen, så det är väl bara till att ladda om den. Ja, just det. Det finns inte i det gemensamma, finns inte 11 meter, utan det finns i din egen stash. Precis. Ja. Men kan du liksom bara, för jag tror jag har skrivit på din i alla fall här, hur mycket du har extra. Gör en markering hur mycket du tar nu då. Så vi har koll. Ja, jag fattar inte det. Jag har 11 mm caseless gånger 500 och det är 10 boxes. Ja, det är sammanlagt lite. Det är 500 patroner fördelat på 10 stycken lådor, alltså 10 boxes. Okej. Så ta -3 kan du skriva där på den raden. Så är du fulladdad. Ja. Bra. 497 kvar. Det är sånt här man gör medan man kör bil. Man passar på att ladda dem och grejer. Ja. Yes. Och bilen fortsätter köra längs 22nd Street tills ni kommer till Sterling Street som går söderut. Och bilen passerar genom någon kilometer av bostadskvarter. Rad på rad med närmast identiska radhuskomplex varvat med butiker och affärer. Gränsen mellan dessa bostadskomplex och zonen är inte tydligt avgränsad. Och efter att lämna Sterling Street, som slutar vid 27th Street, och passerat viadukten W. Gibson Memorial Freeway, så når ni till kampzonen. Och här rekommenderar jag er verkligen att stanna bilen och montera era claymore-miner. Då gör vi det. Jag och Moonshine gör väl det tillsammans antar jag, eftersom jag ställer på det. Låter bra. Ska någon hålla koll medan de gör det kanske? Ja, det tycker jag. Ja. Då jag går ut och kollar bakåt och så, jag vet inte, kommenderar jag Jack till att gå och kolla framåt. Ja. Låter som en bra idé. Då monterar jag på förarsidan, monterar jag en Claymore. Ja, det finns alltså en på varje sida, på långsidan på bilen. Och så är det en där bak som ni monterar på. Det är 3 stycken samlat. Ja, jag börjar med på långsidan på förarsidan där jag kliver ut. Och tittar mig åt alla håll samtidigt. Jag har hoppat upp på taket. Medan jag och Moonshine monterar... Så man kan stå och titta ut. Ja, det finns en lavett längst upp som är öppen. Det är en lucka som man kan öppna såklart, så inte folk kan hoppa in i bilen när man är parkerat där. Det är en lucka man låser upp. En fallucka kan man säga, som man fäster i taket. Det är en gångjärn då. Och så kan man titta ut helt enkelt. Ni har också en tung kulspruta och en lättare kulspruta som man kan fixera på lavetten då, om man vill. Han är väl där och kikar. Ja. Medan jag och Moonshine monterar Claymore-minorna så säger jag till Moonshine att ja, det här känns ju bekant. Nästan lite nostalgi från förra uppdraget. Japp. Vi är på vägen igen.
Vi är på vägen igen. Jag hoppas på att få lite mer sand i munnen den här gången också. Det känns bra. Vi har ingen brist på sand ute i Badlands. Du verkar leva ett underbart liv ute här i Combat Zone. Ett liv som jag bara har fått smaka på, bokstavligt talat, men som jag gärna vill lära mig mer om. Ja, ska jag behöva tillbringa så här mycket tid i Night City kommer jag snart goals off. Ja, du menar med all bjudesprit som ges på nattklubbar vid uppdrag? Ja, det sker väldigt sällan. Ni kan se att det är ganska nära er så finns det en screensheet-låda. Jag vet inte om jag har berättat förut, tror jag, att första spelomgången, screensheet, det är ju den mörka samtidens, kan man säga, dagstidning som man skriver ut genom faxteknologi. Ja. Och ni kan se att det finns andra. Ni kan också, Webs, du kan också se söderut, alltså i färdriktningen, så kan du se ett gäng, ett boostergäng passera över gatan. Ska vi se här. Hur många de är. Fyra stycken är de. När de liksom lägger märke till, alltså de går liksom tvärs i rätt vinkel till er, de går liksom över gatan på en tvärgata på väg österut. Och du märker liksom att den tredje personen tittar i er riktning, så stannar han upp och tittar på er och säger till de andra, tror du, tecknar åt dem. De ser liksom, de ser inte ut som ett vanligt boostergäng. De ser liksom mer ut som en military outfit. Klädda i liksom i kamokläder, är ganska välbeväpnade. Men de har de liksom karaktäristiska liksom punkfrissor, mohawks liksom. De ser lite grann ut som American Rangers eller Air Force liksom. Eller vad heter det? Airborne. Lite grann. Liksom rakade på sidan liksom, och en ganska kort tuckan. Det ser liksom att du kan se att de liksom pratar lite sinsemellan, så börjar de närma sig. Ja, jag ser till. Det är Moonshine och Nagato. Jag tittar ner på gatan och ser, kan jag se dem stående bredvid bilen? Ja, de är på väg mot er. De går lite försiktigt. De riktar inte vapnen mot er, men de har dem skjutklara liksom. Du kan se att de har automatkabiner. Väldigt välbeväpnade. En och annan har också någon form av katana liksom på ryggen. Jag hoppar in och... eller är det någon mer än jag som har Heavy Weapons Ordnance som skill? Kolla igenom er. Heavy Weapons sa du? Ja, Heavy Weapons Ordnance. Alltså. Den är ganska långt upp. Ja, jag vet. Ja, jag ska kolla här. Jag börjar fan få sämre syn. Alltså. Jag måste nu skaffa glasögon. Välkommen till klubben. Jag har inte Heavy Weapons. Har jag inte. Det är med Jack. Har han det? Vem? Har Jack. Jack Heavy Weapons Ordnance? Ja, automatvapen har jag. Ganska bra. Autoweapon. Är det sånt? Nej, Heavy Weapon Ordnance. Nej, Jack har inte det. Okej, då hoppar jag in i lastbilen och... Men jag hoppar in där bak och så tar jag liksom... Wolverine har det. Vad sa du? Wolverine har den skillen. Bra. Wolverine. Släng upp en kulspruta på taket. Vi har lite tuffa pojkar med
med tung utrustning som är på väg mot oss. Will do. Så tar han 762-kulsprutan. Tar upp den med montera på redan i bil, alltså i lastutrymmet, så monterar han på ett bälte. Drar liksom med mekanismen. Först då går han upp. Tittar. Ja. Och så monterar han på den. Det går ganska fort. Det är liksom en fast... det är liksom en fast... Vad heter det? Snabb fästanordning liksom. Så det gör han på en turn liksom. De är fortfarande... De har inte kommit fram. De är ungefär 100 meter ifrån er. Ja, jag tar fram min... Så tar han sikte på dem. Så tar jag fram min... Nej, han tar inte sikte på dem, utan han tittar på dem. Han riktar inte kulsprutan mot dem. För de riktar inte vapnen mot er. Men de närmar sig er, och de går 2 personer på varsin sida av gatan i rad så efter varandra. Så det såg ut som en fyrkant som går mot er, om man får säga. Varje person i varsitt hörn så. Jag tar min revolver. Jag har min revolver dragen bakom den öppna bildörren, så att jag är halvskymd av den öppna bildörren. Mm. Jag sa till att ha min Roy skjutklar. Vänta lite, John. Moonshine, du förstår det att du har öppnat bildörren som du använder som en slags skydd, eller? Ja, just det. Jag låter den stå öppen så jag sticker ut. Så tar jag med högerarmen bakom bilden med revolvern i handen där liksom. Ja, jag förstår. Och försöker luft casual så länge. Ja. Ni har ju monterat på Claymorna, det har ni hunnit göra, så att det är färdigt. Ja. Nagato, du sa att du tog fram din Leroy, eller vad sa du? Ja, och jag har kollat att den är skjutklar. Och synlig, så de ser liksom att vi inte är ett lätt villebråd, om det så skulle vara. Mm. Okej. Jag vet vad Moonshine är, jag vet vad Wolverine är. Var är du någonstans, Nagato? I och med att jag är utanför, har precis monterat Claymore-minorna, så öppnar jag högerdörren med inspiration av Moonshine. Så då ställer jag mig bakom högerdörren med mitt vapen. Mm. Och Fnord, är du också på utsidan fortfarande? Jag är på utsidan på baksidan av bilen. Ja. Och du kan du kan inte se någonting bakåt. Där finns det ingenting som skulle vara något farofyllt så. Du kan se den här du kan se den här screenshot-lådan. Jag står och sneglar lite runt hörnet på bilen framåt på, vad ska vi säga, högra sidan av bilen. Mot framsidan alltså. Det blir det, ja. Egentligen borde jag gå på andra sidan så att vi täcker 2. Men det är skitsamma, där står Moonshine. Där står Moonshine, han täcker den sidan. Webbs, du gick ner från utsiktsplatsen där uppe på taket för att Wolverine skulle få plats. Du är fortfarande i lastutrymmet. Men vad gör du? Jag går ut och ställer mig så att jag ser dem. Lite avslappnat hängandes på buret. Men jag har ändå händerna på pistolerna. Och är beredd. Kan du ta om det en gång till? Vad befinner du någonstans? Vad sa du? Han har det inte. Jag hoppar ut och ställer mig och hänger lite mot bilen. Men har händerna redo. Okej, jag förstår. Ni kan se att när de börjar närma sig, de är ungefär 50 meter från, så kan ni se att de på sin ledares initiativ liksom slappnar av sina vapen, readiness för vapnet lite till extra. De liksom släpper handen, liksom vänsterhanden om kolven, utan de låter liksom sina automatkarbiner lite grann segla neråt. De håller fortfarande liksom avtryckarhanden runt handkolven liksom på automatkarbinen, så att de är redo att kunna göra någonting om det skulle behövas. Men det märker att de lite demonstrativt visar att de är inte ute efter att skjutas liksom. Men de närmar sig er. Och så kan ni se att ledaren då, han från er sida sett,
han som går till vänster längst fram. De är 2-2 som går liksom längs på varsin sida av gatan. Han liksom höjer upp handen och hälsar mot er. Skjut han är svag. Tillbaka. Ahoy! Säger han. Friendlies! Säger han sen. Okej. Jag gör motsvarande hälsning tillbaka. Jag gör samma sak. Ja, de är lite... Ni liksom undrar, vad är detta för gäng? Mm. Är det någon militärunit, liksom en private company, eller vad är det? De ser lite för ruffa ut för att vara kanske regular soldiers liksom, i amerikanska armén. Men det kan ju vara mercs, mercenaries, någon outfit så. Ni vet inte. Ni får den känslan i alla fall. Det är liksom tough hombres. Ja, men kommer innan hörhållet och säger good evening. Good evening. Vilka är ni? Vad gör ni i trakterna? Ni verkar inte tillhöra den här platsen. Jag Det är tittar då på jag visar Moonshine. mig kanske. Ja. Du visar dig på deras vänstra Alltså, sida då. Ja. Jag borde bara gå ut och säga hallå, nej men jag bor här. Det här är mitt hood. Så jag är med i jag är med i ett sound system som brukar köra street parties lite längre bort här. Så jag känner till stället. Vi har lite business här inne lite längre bort. Så. Ja, för jag märker på er bil att den är alldeles för i bra skick för att komma härifrån. Då får Moonshine förklara sig varför bilen är så jävla snygg. Ja. Men man gör sina turer genom Badlands gäller det att hålla sin ride i bra skick. Det är den som är skillnaden mellan att leva och dö. Den har precis varit inne på recon. Den kommer inte att se så bra ut efter ett par dagar. Ska ni se. Okej. Har ni sett något gäng i närheten? Ja, vilket gäng tänker du på då? Ja, jag tänkte... Speciellt tänkte jag på Blood Racers. Ja. Men vi är också ute efter Warrior Heart. No. Ah, sorry man, can't help you there. Jag hade en run-in med Red Chromium, men de är inte i representabelt skick längre. Ja. Men har ni sett... Vi har utkämpat vår batalj redan så att vi är ledsna. Vi kan nog inte hjälpa mer än så just nu. Jag har en fråga angående Blood Racers. Har ni sett dem i närheten här någon gång? Nyligen? Ja, vi såg dem för ett par dagar sedan när vi var inne. Ja. Okej. Var det många karaktärer från det gänget som rörde sig här? Eller var det... Hur många var de? Jag har lite business. Eller jag har lite otalt med dem kan man säga. Ja, de vi träffade på var 9 stycken, men efter de hade mött oss så var det bara 3 kvar. När de stack. Gött jobbat. Jag tackar för det. Kan ni lämna några till mig nästa gång också så är det tacksamt. Tar jag dem resten 3 där så kan vi göra oss av med det packet. Off game. Du vet. Ja. Och du vet även Jack och Webbs. Ja, du känner till dem också. Du vet att Blood Racers är det största gänget i kampzonen. Det är liksom de som har på något sätt makten. De är högst i hierarkin bland gängen här. Men de är också bland de mest hatade av gängen. Alla gäng vill ha deras plats. Liksom. Så att de är ständigt i krig med de flesta gängen här. Men de är de dominanta. Det är de som oftast vinner fighterna. Ja. Jag är ju lite intresserad av att veta vad det här är för fantastiska krigare som har gått upp mot Blood Racers. Ja, vad säger du? Vem är ni?
vem är ni? Vem är ni som tar er an något sånt jättefiende? Alltså, all heder åt detta. Men... Ja, du ser att han visar sin liksom, patch på sidan här. Och det är liksom en dödskalle med 2 AK-74 liksom som benknot och så här. Och så står det Golden Knights. Och dödskallen har liksom en normandisk hjälm på sig liksom, du vet, med sån här som går ner över näsan så här. Ja. Med horn på. Gött. Ja, det är vi som ser till att gängen håller sig på plats här. Det är ju en väldigt beundransvärd och mödosam uppgift att ta sig an. Knåd, du kan slå en streetwise. Ja. Ska vi se, där har jag ska jag slå 3 T6 då? Eller? Ja, också som 6 plus 2 och sen D10. Vad sa du nu? Jag ska slå... Du ska lägga till en cool också som är 6 på den. Okej, cool. 6 plus 2. Du får tänka på det, varje skill är kopplad till en statistik som ni lägger till alltid. Det står ju till vänster, den vänstra kolumnen. Som i ditt fall streetwise, så tittar du till vänster står det cool. Då vet du att du ska lägga till cool. Och sen en del till där. Så. Vad fick du? Sammanlagda? Ska vi säga. Säg om du slår en etta också. Etta i full. Nej, det gör jag inte. Jag slår en 8. Så 8 plus 8. Ja. Du vet att Golden Knights också officiellt är ett boostgäng. Men de är ett så kallat väktargäng. Ni vet, om vi tänker i våran riktiga samtid, 80-talet, kommer ni ihåg det är liksom Guardian, vad heter de? Guardian Angels, vad heter de som är... Guardian Angels. Det är väktare. Det här är som den mörka samtidens motsvarighet till en väktare. Det finns flera stycken olika. Det är väktargängen som mest försöker härja i Combat Zone. Och ni ser att de är väldigt välbeväpnade för att kunna hantera gängen här. De ser ut, de är lika mycket mörks som de är ett gäng liksom. Men deras mission det är att försöka hålla de här gängen liksom på plats så att de inte tar över och kommer utanför, speciellt inte kommer utanför kampzonen till resten av stan. Ja. Så enligt vår uppfattning så de gör någonting bra för... De gör någonting bra. Det här är the good guys. Jag tänker, min plan är att gå fram till ledaren med en överföringsmodul för pengar. Ja. Vad menar du med det? En överföringsmodul? Jag får se om det finns jag tänkte att min corp, eller jag då, skulle ge ett litet bidrag till dem. De gör någonting bra och det kan gynna oss om vi bidrar med ekonomiska medel till dem ifall vi behöver hjälp någon gång i Combat Zone i framtiden av dem. Så är min tanke. Okej, kan du rollspela det? Kan du förklara det för vad du exakt vill göra? Ja, men jag vet vem ledaren är i gänget antar jag, va? Ja, så jag går fram till honom. Och så sträcker jag fram min hand och så säger jag liksom att jag vill bara skaka din hand och visa min uppskattning för allt som du gör i Combat Zone för att hålla den i balans. Och så skakar jag hans hand. Och så säger jag till honom också att om det inte är helt oförskämt utav mig så skulle jag gärna vilja göra ett litet bidrag till er sak. Och så tittar jag på honom. Har jag förstått det rätt att du vill ge oss pengar? Ja. Jag har inte jättemycket, men det lilla jag har kanske räcker till lite ammunition. Vad vet jag? Okej, han liksom tar sin hand, öppnar bröstfickan, börjar liksom leta i sin bröstficka lite grann så. Ja. Så tar han fram liksom ett hopknycklad visitkort. Ja. Så du kan se
Du kan se våran bankkonto här sen så ger han till dig. Ja. Och så säger jag till honom att vi har inte jättemycket, men det lilla vi kan undvara kan säkert ge dig någonting. Och så ger han 1000. Och sen så ger jag... Ja, vad sa du? Gör du det där och då? Ja. Genom din mobil då? Förlåt? Genom din mobil då alltså? Ja, eller hur brukar man göra? Ja, man kan koppla sin cred-chip till mobilen. Ja. Och överföra liksom på nätet. Ja, det som är säkrast och vanligast liksom. Ja. Mm. Ja, han ser ju inte att det har kommit in, det är inte hans konto. Nej. Ja, jag tackar så mycket för det här bidraget. Men vi måste gå vidare här nu och längre in i kampzonen. Ja. Lycka till! Och ta det försiktigt. Jag tror att ni behöver ha den där uppe monterad, så pekar han på kulsprutan. Liksom. Tack, det ska vi ha och vi ses säkert flera gånger. Oj, så går de iväg. Ja. De går tillbaka längs gatan, det är där de kommer ifrån. Ja. Och ni ser liksom att när de går så går de på varsin sida av gatan liksom, och tittar runt. Ungefär som att de är liksom beredda på strid. Ja. Ibland så ska ni se att en av dem riktar sitt vapen liksom. Det verkar vara någon form av mörkersikte liksom, att titta så. Det är ju natt nu. Det är fortfarande gatljus, fungerar fortfarande här. Men inte alla gatljus. En och annan gatljus är sönder. Off game, min plan bakom att ge honom de pengar är att när de ser Moonshines van igen, oavsett var det är i combat zone, så förhoppningsvis så fattar de att okej, det här är kompisar, de ger oss pengar, de gillar oss, vi hjälper dem ifall de är i trångmål. Så det är en billig försäkring helt enkelt. Ja. Eller låter bli att repa lacken i alla fall. Ja, men typ så. Okej, vad gör ni nu? De har gått iväg. De går ganska försiktigt iväg och sen till slut så ser ni att de svänger av från er sida sett till vänster österut på en av tvärgatorna de var på väg mot förut. Och sen är det lugnt på gatan. Ni kan se lite vagrants så här liksom, men inget annat farofyllt så. Vi är vid adressen vi ska till. Nagato, är det här i närheten eller? Off game, Thomas är i närheten? Nej, det är en bit in. Det är ungefär 10 minuter tills resa off game alltså. Ja. Okej. Men detta vet Då nämner jag det. Så, ja, det är ganska nära. Det är 10 minuter med bil. Ni är halvvägs, ni har kommit halvvägs. Vi har kommit halvvägs ungefär och om vi sätter oss i bilen igen allihopa så kommer vi strax vara där. Okay. Så jag går in och sätter mig i bilen igen. Jag hoppar in. Jag joinar. Jack sitter fortfarande... Magan startar motorn och låter V8 vibrera fasaderna på fulkvarteren. Ja, Wolverine han bemannar kulsprutan nu vid taket. Jack sitter vid sidan om dig, vid förarsidan, i förarkabinen. Ni andra 3, var befinner ni er? Någonstans i lastrummet. Jag sitter på golvet. Du sitter på golvet. Vem tar sittplatsen då? Det kan Jack få. Eller satt Jack framme? Nej. Jack sitter vid förarkabinen. Okej, då säger jag så här. Varsågod Nagato. Varsågod och sitt. Då får han sitta där. Ja. Ja, det var schysst. Ja, men ja. Och Moonshine han vrider om nyckeln, startar motorn igen. V8 går igång fint igen där, hör ni. Och ni fortsätter köra. Och ni kan se liksom att kvarteren varvas här av enstaka längor av radhus. Som ersätts av allt fler lägenhetskomplex. Enstaka köpcentra, fabriksbyggnader och kontorsbyggnader av varierande höjd. Plus en och annan helgedom.
Och ni fortsätter åka. Tills ni svänger av till 33rd Street och är på väg österut. Och byggnaderna blir här, kan ni se, allt mer utbrända, raserade. Gatorna blir allt mer belamrade med utbrända bilar, skrot, avfall, skräp överallt. Bilarna behöver väja allt mer förhinder. Bilen behöver väja allt mer förhinder. Klottret, graffitin blir allt vanligare, tätare, råare. Gängens tags blir allt mer förekommande. Namn såsom Death in the Afternoon, Second Coming med 2M och Blood and Tears passerade vi. Och till slut tar stadslandskapet en postapokalyptisk karaktär. Det ser bokstavligen ut som en krigsskådeplats. Här fungerar inte gathusen. Skuggorna och smogen kastar gatorna i dunkel. Gränderna blir nu allt mörkare. Vägbanorna och gatorna smalnar av allt mer på grund av allt bråte. Vissa gator är till och med avstängda med högar av bilar och skrot. Och bilen behöver ta omvägar ibland från 33rd Street för att kunna ta sig fram. Och det är nu efter mörkrets inbrott som de ljusskygga, de kriminella elementen, gängen kravlar sig ut ur sina hålor och sina gömställen. När ni kör så kan ni se hur de kör fram en bil framför, en skrotbil. Och ställer sig i vägen i vägen för er. När ni kör längs 33rd Street. Ni har kört ungefär 5 minuter till kan man säga. Så att nu är ni en bit in i kampzonen. Och ni kan se att det sitter någon där vid förarplatsen. Det finns ingen dörr liksom i bilen. Den är liksom, ja, den är bortmonterad. Ganska mycket av plåten är bortmonterad. Det är bara skelettet av en bil kan man säga. Men den är tillräckligt mycket för att hindra er att ni är tvungna att ta en rejäl omväg ut på trottoaren för att ta er runt. Och där är det också belamrat med saker så att det är svårt. Så antingen måste ni stanna och se vad som håller på att hända, eller så kan ni försöka preja er igenom försiktigt. Ja, det är ju inte min bil. Så att, ja. Ja, jag tänkte väl att stanna. Ja, det känns ju som en ambush. Men vi har ju fortfarande Bullring på taket i lavetten antar jag. Ja. Ja, han är där uppe. Vad är det största utrymmet framför eller bakom skrotbilen? Vad ska jag bedöma som hastigast att... Ni kan se att det kommer ut ett gäng. Förutom han från bilen då, så kan ni se att det kommer 4 stycken personer till ut på gatan. Ska bara se vad de har för typ av utrustning här. De har... Ni märker på att det här är ett boostgäng, men det är liksom inte det kanske mest exklusiva av boostgängen. De har liksom pistoler, repetergevär, om ni vet vad repetergevär är, det är som ett klassiskt mausegevär liksom. Inga automatvapen så. Och tillhyggen. En av dem har ett repetergevär, 2 stycken har pistoler. Resten har liksom machetes. Och de står liksom i vägen och utmanar er liksom. Har vi ingen sån här högtalare eller någonting? Man skulle kunna bara säga till dem att alltså skulle man kunna bara tilltala dem via någon sån här komsystem typ. Vad fan vill ni? Kan ni inte gå och göra något annat vettigt av ert liv? Ska ni slåss med en elefant när ni är mygg liksom?
Ni kan se Jack titta på Moonshine och så ropar han, tittar han bakåt. Tittar ut genom dörröppningen liksom bakåt. Jag tar hand om detta så här. Och så sen när han öppnar dörren så går han ut. Drar ut sin katana. Han har ju sin katana liksom under rocken så här, så han drar ut. Sen han tar ut, man drar katana nedåt liksom. Tar ut den så här. Lägger den på axeln. Så går han fram liksom. Så här, mot dem liksom. Och ni ser att de märker vem man är. Ja. Vad håller han på med? Och så ni ser liksom att ledaren som har en pistol närmar sig lite försiktigt. Jag bara slår här. Alltså det är inte många meter man kan köra innan man behöver ha en konfrontation. Nej. Where life is cheap. Så ni ser att han konverserar med dem lite grann. Med ledaren. Så ser ni hur han liksom plötsligt gör en saltomortal. Svänger runt liksom. Helt varv. Samtidigt som han liksom drar svärdet. Håller den i handen liksom. Och jag vill se. Och så ser ni liksom när han svänger runt. Så träffar han liksom med sin katana ledaren. Han missar halsen. Men han liksom hugger av hela huvudskålen så han flyger av. I slaget. Och ni kan liksom se killen bara, hans kropp liksom står kvar en liten bit. Och sen bara liksom hans kroppen liksom singlar ner liksom mot golvet. Och de andra 4 boostergen, de bara sticker därifrån. Och så liksom gör han så med sin katana liksom, skvätter bort blodet, stoppar tillbaka den i ryggen. Så går han tillbaka, sätter sig i förarsätet, eller jämte föraren. Iskallt. Great talk, säger jag till Jack. Det där skrattet som var min reaktion här när du berättade det är också min reaktion när det händer. När jag ser en huvudskål flyga av så. Jag blir lite glad av detta. Ja. Okej, behöver vi köra runt bilen eller backar de undan igen? Nej, de sticker därifrån. Ja, då fortsätter vi att köra då. Jag sa till Moonshine att med tanke på hur effektiv polisen är i övrigt så borde vi inte vara i det här området när de kommer hit. Det står kvar på vägen så du kan ju köra in försiktigt in till den och sen tills du får kontakt med bilen sen kan du liksom trycka på och försöka knuffa undan den. Men du får slå din driving. Ja. Och det driving är reflex då. Ja, då har vi driving 5 plus reflex 7 ton plus 7 är 19. 19. Ja, det är inga problem. Du skyffar undan den. Det är ganska lätt. Liten bil som du skyffar undan bara. Ja. Och ni fortsätter köra. Längs the 33rd Street.
tills ni kommer hit. Och för att kunna komma till kvarter 245 där lägenheten finns då, där Nagatos flickväns då köttkropp befinner sig, så behöver ni svänga om i skåpbilen från 43rd Street i sydlig riktning de sista 100-talet meterna. Jag kan säga som en passus off game då. Jag vet inte om ni märkte det. Sterling Street, W. Gibson Freeway eller Memorial Freeway. Vad får ni för associationer där? Ja, det är väl alltså Sterling vet jag inte, men William Gibson liksom. Ja, precis. Bruce Sterling. Han var ju kompanjon med William Gibson. Så de skrev ju vissa berättelser tillsammans faktiskt. Bruce Sterling var redaktör för en antologi som heter Mirror Shades. Det var ett gäng med olika cyberpunk-författare som gjorde short stories och noveller. Så att så de har ju tillägnat Zalesny var ju den här gatan som ni var på när ni gick till Etranger, hette Zalesny, och jag har kollat upp det. Det är också en science fiction-författare, inte cyberpunk men ändå tydligen en ganska populär science fiction-författare. Så att de har liksom, många av de här gatnamnen är en hyllning till olika. Jag tänker så här liksom att den mörka samtiden, det är ju väldigt mycket nostalgi kring 80-talet. Liksom. De drömmer ju sig tillbaka till hur det var förr innan det stora fallet, liksom, kollapsen. Så att folk... Så 80-talskultur och 90-talskultur är väldigt populärt. Så man försöker liksom reenacta på något sätt den kulturen, den tidseran. Och i den mörka samtiden så är cyberpunk-författarna, de är riktiga personer. De har skrivit de här böckerna. De har liksom inspirerat en hel generation med edge runners. De här böckerna alltså. Det är det som är lite roligt att böckerna finns precis som i våran värld, och de har inspirerat cyberpunk-rörelsen i den mörka samtiden. Och när man byggde Night City så den blev ju liksom den var nästan en arketypisk cyberpunk-stad liksom. Den var väldigt inspirerad liksom i sin arkitektur och så vidare. Så att, det är därför jag tänker att Korova Milk Bar liksom, det existerar den här världen. Ja. Det är en hyllning till Kubricks film liksom. Ja. För att det är en av filmerna som inspirerade hela gängkulturen, liksom booster-gängkulturen. Så att det är ingen ovanlig dryck bland boostermedlemmar liksom. Så att jag tänker så att det är ju fullt kompatibelt att din karaktär dricker Korova Milk Bar i den här världen. Det hade varit mycket möjligt att de hade gjort det, bara som en hyllning till just den filmen. Ja. Så man skulle öppna en sån bar till och med. Ja. Så när man gör William Gibson Memorial Freeway liksom, då gör man det för att hylla författaren William Gibson i den här världen också. Jävligt skön metanivå. Ja, precis. Okej, tillbaka till game då. Thomas, jag vet inte om du fejdade ut där och sådär, men det här nummer 4 som är lite svartmarkerad, det är dit vi är på väg, va? Absolut. Ja. Men ni kan vara liksom coola när jag gör en beskrivning av allting, så allting kommer förklaras i rätt tid. Om ni bara liksom är coola så kommer antagligen förklaringen. Men gör inte det, då kan ni verkligen fråga. Okay. Men 4 är precis, det är liksom kvarter 245, det är den svarta 4. Så eran bil kör den här vägen från 43rd Street ner söderut, sista 100-tal meter för att parkera ungefär här. Eller var någonstans ni väljer att parkera bilen. Men Nagata, du säger ju att till Moonshine att huset vi ska till är där. Så pekar du. Så att, men Moonshine, du kan ju själv välja var du vill parkera bilen. Eftersom inte mina hängkvarter så lämnar jag bara till jag stannar när Nagato säger att här är det.
Stannar ni precis intill Ja, huset eller stannar ni lite före eller lite efter? Eller? Jag skulle säga lite efter. Lite efter säger jag. Jag tänkte som en quick getaway att vi, vad vi behöver. Okej, då åker ni passerar här då alltså? Förbi här då eller? Ja, jag sa till Nugget, Moonshine, att det är nog bra att vi passerar en bit förbi. Okej, och var kommer ni svänga då? Till uppåt här eller till vänster från er sida sett? Eller Jag skulle säga neråt till till höger? höger. Neråt här då. Och var någonstans vill ni stanna bilen då? Tänker ni? Här eller på andra sidan eller vad tänker ni? Jag tänker andra sidan där, om man tänker sig huset nedanför 4:an. Där ja, där du har musen. Precis där tvärgatan är. Så man Här kan springa tvärgatan. Den här eller? Om Eller du kollar den? upp på den ja. Eller Korsgatan Ja, kanske man kan ju köra upp det men det är ingen väg, det är mer en trottoar. Nej, men jag tänker att man kan springa därifrån och ner igenom till bilen. Och vad ställer ni bilen? Ställer ni den här då eller? Eller här? Jag skulle föreslå det. Här. Då stannar jag där. Och ni kan se, när ni passerade här så kan ni se att de här husen var i väldigt bra skick. Ovanligt bra skick för att vara liksom campzonen. Det påminner mycket mer om South Night City, alltså området precis innan ni kom till via den här viadukten, William Gibson-viadukten. Det var ungefär i det skicket. Så det, någon verkar ha liksom hållit just det här kvarteret i väldigt bra skick eller renoverat det eller någonting. De här huset är betydligt sämre skick, det här kvarteret. Ett av dem är helt i ruiner. Den är helt i ruiner. De andra 2 är väldigt dålig skick. Det här huset, det såg ni att det var i bäst skick, men det är fortfarande ganska slitet liksom och eftersatt. Så. Och det är där 4:an är, det är det huset som sjuksköterskan befinner sig med din flickväns köttkropp. Då, och förlåt Thomas, nu var det ett tag sedan sist. Påminn mig. Sjuksköterskan, har vi fortfarande kontakt med henne? Eller nej, nej. Du har inte kunnat nå henne. Precis. Det var det jag tyckte jag kom ihåg. Alltså det beror på när du har ringt henne. När du ringde henne innan mötet i Atlantis och ja, det var ju inte så länge sedan, det var ju bara någon dag sedan. Ja, det var på eftermiddags. Nu är klockan runt 10 ungefär. Det har tagit 20 minuter före att köra från Lake Park hit. 20 minuter. Och klockan var 21:30 när ni åkte därifrån. Så nu är klockan strax innan 10. Men då provar jag, när vi har parkerat så provar jag att ringa sjuksköterskan igen. Ja, det... Ja, hej. Du har kommit till Sandras telefonsvarare. Ni kan svara efter typet. Ja, jag lägger på. Fan. Jag hoppas att hon har slut på batterier. Let's go! Hopp i den här delen av stan finns ju inte. Jag skulle rekommendera alla att göra vapen skjutklara. Ta på er eventuella skydd. Nu är det läge att diskutera vilken typ av vapen tar jag med mig. Någonting som Wolverine gör i alla fall nu. Är det tanken att vi ska gå härifrån nu eller? Ja. Jag monterar ner kulsprutan då. Den vill inte förlora. Den kommer tas ganska fort annars. Ja, han tar ner kulsprutan, gör patron. Nej, han gör inte patronen, han låter den vara kvar. Men den är säkrad och så. Och vi plockar av alla däcken och vindrutorna och nej, jag vet inte. Sorry. Det här har vi inte diskuterat, men
Moonshine har definitivt sådana här säkerhetsbultar på bilen. Alltså, sådana som man låser med nyckel. Liksom, det går liksom inte och då får man liksom skära av gummit på något sätt. Ja. Man kan inte ta av fälgar. Man får svetsa loss däcken och så. Ja. Eller ta en förskärare eller vad heter det? Ja. Har man tillgång till det så... Det är omständigt. Ja. Nej. Mm. Men han stänger luckan tillbaka i gången och låser alltså takluckan, Wolverine då. Ni ser att han tar fram en k-pist, ja, det ser ut som en Uzi nästan, men det är ingen Uzi. Lite mer modernare. Men det är samma stuk som Uzi, liksom ett magasinet i handtag, liksom en sån här bollpap k-pist. Checkar av magasinet, sätter tillbaka det. Alltså, det här var Wolverine alltså. Det är hans tyngsta beväpning. Vad tar ni andra? Och Jack, han kollar sin vad heter den? Heckler & Koch 416. Att allting är laddat så. Han kopplar in sin smart gun koppling liksom till pluggarna i vristen. Så han aktiverar smartgunnen och har den skjutredo. Det var de två gör, det är de som jag kontrollerar. Ja. Ja, jag kollar min Leroy och min HK77. Och sen så säger jag till att ha min combat knife. Jag bara kollar att jag har den redo. Och sen så checkar jag mina boots att klickfunktionen funkar. Ja. Sen plockar jag med mig 2 handgranater just in case. Ja. Så du kopplar inte på din smart gun link då? Jo, det gör jag ju samtidigt som jag... Ja, sånt måste ni säga, annars har ni inte gjort det. Ja, okej. Nu var jag snäll här. Ja, det var du. Men ja, så ni får ha koll på vad ni har för resurser, liksom, vad ni har för implantat. Jag kopplar in min smart link också. Ja, och du har ju tagit en scope. Alltså, du ser ju liksom, när du liksom aktiverar den att siktet liksom i din syn aktiveras. Ja. Och du kan liksom se som 2 stycken sikte. Dels ögat sikte, men dels kan du också se att laserpekaren på din smartgun, alltså på din Heckler & Koch aktiveras, och då ser du att dess hålsikte också rör sig liksom. En grön sån. Och så är det liksom ditt ögas hålsikte är rött. När de två möts och om du har osäkrat så kommer det skjuta. Ja. Jag säger till sällskapet också att då ser det ut i en smartgun. Ja. Så att ni vet. Så händer det flera andra också om ni aktiverar. Jag har för mig att du Fnord också har en smartgun link, va? Jajamän, jag har sådana interface i bristen, så det kopplar jag i. Det har ni även sett på bild. Ja, och det är ju din Sternmeyer Type P35, det är alltså din pistol som du har kopplat in. Jajamän. Och jag fäller även upp den här, min sån armored läderjacka, så har jag ju sån här krage på som gör att jag är lite skyddad i nacken. Ja. Den fäller jag upp. Inga headshots på mig. Ni har också i lastutrymmet följande vapen tillgång till, förutom de här kulsprutorna som inte är så speciellt lämpligt att ha med sig nu, för det är för tungt inomhus liksom. Så har ni en Nomad 357 Magnum Automatic Carbine. Det ser ut som en makeshift AK47 ungefär, som skjuter 357 Magnum-patron. Det är en typisk Nomad-vapen. Ni har också en Nomad 44 Magnum Level Action Rifle. Ni vet i vilda västernfilmen Winchesters. Ja. Tänk er en sån, exakt en sån, fast 44 Magnum. Ni har också en Magnum 44 revolver och en Magnum 357 revolver. Och så har ni den här Pneumonic Bolt Gun också. Så det finns alltså en automatkarbin-ish sak, makeshift Nomad. Och så finns det en 44 Magnum Lever Action Rifle. Det är några av er som bara har pistoler.
Ja, jag har ju ganska bra skills på auto-weapon, så jag tänker jag skulle kunna ta den där. Rifle. Mm. Och du har ju en sån också, Moonshine. En sån Nova 357 Magnum Automatic Carbine. Ja, jag har den. Ja, du har en egen sån. Det finns 2 stycken. Ja, för min är överstruken på rollformuläret. Okej. Nej, men... jag tänkte, den ligger där bak. Mm-hmm. Ja, jag har bättre skill på rifle än på autogun. Så jag tänker att jag tar ju Winchester-geväret då, eftersom det är en rifle. Ja, smart. Så kan ju Fnord ta automatkarbinen istället. Ja. Eftersom man hade bra skills på den. Jag har ändå 7 på rifle och bara 4 på autoweapon. Ja, så det är att den var överstruken din, men då att ni hade nog bara en sån. Men då tar Fnord den. Yes. Winchester. Du tar Winchester då, Moonshine. Ja. Okej. Vad heter den där andra som jag tog? Det är 357. Okej. 357 Magnum Automatic Carbine. Autocarbine. Automatkarbin. Det är alltså, den ser ut som en... jag kan visa en bild på den. För det sånt tycker jag är viktigt. För flavoren liksom. Ja, för fan. Jag vill inte överanstränga mig. Jag vill inte se det. Medan du gör det, Thomas, kan jag prata med gänget så länge? Ja, gör det. Gärna. Jättebra. Då är det in-game lite grann. Okej, alla här. Det som vi kan förvänta oss förhoppningsvis är en sjuksköterska av kvinnligt kön och min flickvän som är i princip i koma, hennes kropp. Alla andra personer som vi möter som är av manligt kön eller liknande är inte de som har någonting att göra i hennes lägenhet eller någonting. Så med andra ord, de normala reaktioner ni har bör fungera kring de andra personerna. Så att det är lite grann shoot to kill. Förutom om det är någon som ser ut som en sjuksköterska eller någon som ligger i koma. Resten bryr jag mig inte om överhuvudtaget. Det enda jag vill säkra upp är att min flickvän och hennes sjuksköterska inte blir skadade. Om hennes sjuksköterska är vid liv, vill säga. Jag har inte hört någonting från henne på nästan 24 timmar och det är väldigt ovanligt. Alla andra som är där och som har eventuell information och så vidare ska betraktas som ytterst misstänkta och här gäller regeln skjut före ställ frågor. Nagato? Ja. Off game, du vet också att sjuksköterskan har en mamma som bor hos sig. Det finns 2 stycken kvinnor i den lägenheten förutom din flickvän. Ja, men vad bra, tack. Då nämner jag det. Sjuksköterskan har även en mamma som också är av kvinnligt kön, så att äldre variant av kvinnligt kön. Så att var försiktiga med det. Men allt av manligt kön eller som ser utmanande ut, shoot to kill. Okej, jag noterar det. Döda inte mamman. Döda inte mamma, sjuksköterskor eller flickvänner som ligger i horisontalläge. Check. Resten har ingenting där att göra. Är de där och är oskyldiga så är det inte vårt problem. Så här tar vi det säkra för det osäkra och skjuter för vi frågar. Och jag kan ju berätta här också story-wise då liksom att här är ju Nagato som normalt sett är ganska så känslokall. Extremt engagerad i, väldigt emotionellt engagerad i detta, så att här tänker han ju mer med hjärtat än med hjärnan. Och så har lite svårt att
tänka logiskt. Han tänker bara eventuella fiender. Oavsett om de är oskyldiga. Det spelar ingen roll. Utan här vill han bara säkra upp att allting är säkert runt området kring hans flickvän. Okej, Fnord. Ja. Så här ser den ut. Okej, ja. Så det ser ut Den som en Kalashnikov lite grann så. Men den skjuter alltså 357 Magnum patroner. Det är ganska kraftfullt också, men inte riktigt som en AK47. Va? Så det är en ganska lätt att kontrollera automateld med den. Den är väldigt praktisk. Den är dock låst för 3-round bursts. Okej. I typisk nomadmanér. Som en litet passus då, bara för att ge lite mer flavor till den här världen. Nomader är väldigt måna om att inte spraya ammunition, för de vill inte skada sin nomadstam. Det finns barnfamiljer där liksom. De tycker om att slåss på långa avstånd med prickskyttevapen. Och när de måste komma in nära så vill de helst använda melee weapons. Och de få automatvapen de använder, de är oftast begränsade till hur mycket man kan spraya med dem. Så det är 3-round bursts, så du kan skjuta maximalt automat med den. Och patronvis. Så. Men det är bara bra, för då kan man också spara ammunition. Ja. Oftast behöver man inte skjuta mer än 3 skott åt gången bursts i strid. Nej. Så ser den ut. Och din level... Jag hade 6 på autoweapon. Ja, det är bra. Jag ska bara visa din... också Moonshine, den som du bär. Kommer snart till. Där har vi den. Där. Ja, det var 357. Riktigt snygg. 44 ser likadan ut. Det är den som är. Mm. Så ser den ut. Som en klassisk... Nomader, det är gott att associera till vilda västern med nomader. Det är oftast den tekniken de använder. Det är inte sällan sån här typ. Yes. Ja. Okej. Cool. Det är badass. Då går vi tillbaka. Jag hade kanske hoppats på att du skulle visa mitt vapen också. Ditt vapen? Ja. Ska du säga ditt vapen? Okej. Ja, jag får se. Nej, men det behöver inte om du tycker det. Jag kan googla det annars. Nej. Jag bara tänkte i och med att du visar alla andra, så tänkte jag att nu kommer kanske mitt också någon gång. Jag tror vi passerade det, men den finns här någonstans. Där. Och din är en prototyp. Det har vi fortfarande inte kommit överens hur du har fått. Alltså den är så jävla cool. Kolla vad cool den är. Eklon Koch, är det den? Ja, HK77. Alltså den är så jävla grymma. Den kommer släppas till marknaden några år senare egentligen, men på något sätt så har Nagato, är det va? Nagato har kommit över ett prototyp. Private Military Unit Worldwide. Ja, den är så snygg va? Ja, nog om detta. Ja. Tack. Men då tar ni er... Går det den här gatan här då? Eller? In området? Ja, och kör runt. Alltså en bil står ju här. Ja. Så går ni runt här till ingången här då, eller? Den stora ingången är ju från gatan här då. Går ni den vägen dit då, eller? Ja, vi har ju kört runt. Ja, er bil är här. Så ni har ju kommit in på den här gatan. Ja, så vi går ju där och sen så finns det en bakingång. Ja, det gör det. Då tänker jag att vi tar den. Går ni in mellan husen här. De ser likadana ut, men den här är mycket sämre skick. Den här är liksom okej skick, men fortfarande ganska sliten. Det finns en liten ingång. Ja, typ en vanlig... Jo, men vi går ju bakingången såklart. Ja, en enkel port kan man säga. En dörr, vanlig dörr. Ingången på framsidan är lite större. Det är 2 dörrar liksom. Bredare. Ja. Ni kommer in där. Och det ni ser, det är ju en foyer eller en bottenplan. Där det finns en
stor trappa mitt i. En klassisk trappa liksom. Det finns också en hiss där. Och hissdörren är liksom halvöppen. Ska jag bara beskriva hur det ser ut här. Jag sa till gruppen så länge att håll vapnen redo och osäkrade. Om ni inte redan har det. Trapphuset och foajén är fyllt med skräp, skrot och avfall. Väggarna är fyllda till bredden med klotter och graffiti. Det är stank av urin, avföring, avfall, förruttnelse, cigaretter, cannabis, matos i en osalig blandning. Ni kan höra musik som strömmar ut dovt från lägenheterna också, men också en högre volym från bergsprängare. Så olika typer av musik. Man kan också se en tag på väggen i foajén. Som ser ut. Kommer snart. Ser ut så här. Ja. I form av initialerna VH i gotisk stil. Innanför ett hjärta då, med djävulshugg i rött. Ni som bor i stridszonen eller i kampzonen, ni kan alla slå en streetwise, och om ni inte har streetwise så slår ni en cool. Bara. Med D10, och så berättar ni för mig vad ni får för resultat. Så det är för Nord och Webster som får slå. Ja. Nu var det coolt. 17. 17? De slog en 10 plus 7. Du tog en 10 också. Så det säger när ni slår en 10, för det är en critical. Nej, jag slår 8. Så jag får, ska vi säga, 16. 16, okej. Båda två, ni känner igen märket. Notera dock på din character sheet att du fick en critical webs på den skillen där. Det är tag som tillhör Warrior Heart. Så det här är deras place. Det är deras område. Så det är det gänget som huserar i de här kvarteren. Streetwise. Street smart. Streetwise. Streetwise. Det är svårt att ta sig upp för trapporna. Det är överfyllda med folk. Det som bor här, eller det som är på besök, eller bara helt enkelt hänger runt i byggnaden. Vissa sitter ner på trappstegen, vissa ligger hopkrupna. Vissa står och lutar sig. Sålet av människor är påtagligt. Folk argumenterar, gestikulerar, pekar på varandra. Några är inbegripna i ett gräl eller bråk. Vissa är handgripliga mot varandra. Andra gör transaktioner av antagligen olagliga föremål eller substanser. Många röker cigaretter eller joints eller något ännu värre. Eller injicerar tyngre droger med air hypos. Här har ni en air hypo. Det är den mörka samtidens kanyler. Hur stort är det här komplexet som vi är inne i, om man tänker meter? Inte jättestort. Jag tänkte en klassisk svale så, men ganska stort. Okay. Det är 5 våningar högt hus. Och du har redan berättat för de andra att lägenheten är på 4:e våningen. Ja. Okej. Ni är fortfarande på bottenplan. Ni har inte börjat gå för upp trappan ännu. Men det är en hiss med en hissdörr som är halvvägs öppen. Du vet sedan tidigare att den här hissen har varit ur funktion ganska länge. Vad gör ni?
Jag nämner ju det för teamet. Så att hissen funkar inte, vi tar trapporna. Ja, vi går där med trapporna. Ja. Hur många av er har sett filmen Outland? Alltså med Sean Connery. Jajamän. Den heter Operation Outland på svenska. Ja, just det. Jo. Ja. Kommer du ihåg hur de injicerade droger i den filmen? Liksom med en sån här... Den ser ut som en pistol som tryckluft. Liksom, en autoinjektor liksom. Ja, precis. Ja. Ni kan se folk har, det är air hypos då. Det är liksom, det är som en tryckluft som trycker ut en liten stråle med vätska liksom, som är så liten så att den penetrerar huden och går in direkt. Det behövs ingen nål liksom. Så ni kan se folk som injicerar sådana droger. En och annan så. Inte jättemånga, men några stycken. Och folk flyttar inte på sig när ni går förbi den. De bryr sig inte om er liksom. Och jag vill att ni alla slår ett ref-slag. Alltså, ni slår en reflex plus en D10 och så berättar ni hur mycket ni får. Critical! Igen! Nice. Dina tävlingar är ju grunda. Ja. Du tar dig igenom galant genom den här folkmassan liksom personerna. Du 9 Ja, plus vad har vi i reffen? Vilken är det? För jag har ju sån här slash på reffen. Ja. Är det första eller andra? Den andra alltså. Okej, 6 plus 3 då slår jag. Så 9. 9 plus 5. 14 då, va? Jag slog 9 sammanlagt. Ja. Och du också, Snord hade också 9 sammanlagt, eller? Snord 9, ja. Jag vill att ni två som fick slå 9, ni slår en gång till. Okej. En D10. Ni behöver inte börja plussa upp, bara vad jag vet vad ni slår. Nej, förlåt. 8 plus 9. 17 fick jag. Förlåt. Ja, du kan glömma. Nagot, det är lugnt. Du kan lämna det. Jag slog en 4. En 4? Jag quickar nu. Okej. Ja. Okej. Tyvärr kan jag inte göra någonting med den kritiken, men det var trevligt. Nord. Ja. Du råkar stöta till en en person, en ganska lång kille, han är ganska smal, liksom svart kille, afroamerikan. Med rastafrisyr. Som röker en joint. Han vänder sig om och liksom: vad fan gör du? Och så liksom börjar han brösta sig mot det. Ja, jag är väl så badass så att jag bara säger: sitt du ner och fortsätt röka din jävla joint. Ha det lugnt. Ja, men du får fan se upp hur det går här. Det är folk som bor här. Ja, jag ska göra det. Det här är min plats här på trappsteget. Du får låta mig vara lite. Jävla. Ja, visst. Ja, det är... Jag tänker inte göra någonting av det här. Om inte han ska kaxa sig mer så. Nej, han tappar intresset nu. Han har sagt sitt. Han gör ingen mer grej av det. Nord, det är hans trappsteg. Ja, jag ska inte ta hans trappsteg ifrån honom. Varsågod och sitt, jävla påträd. Ja. Stämningen är laddad här. Ångestnivån är hög. Ja. Vi har obehaget närvarande. Misären smärtsamt påträngande. Han röker riktigt dåligt gräs, den här killen. Ja. Nej, men jag tänker att jag bara går förbi. Okej, det händer ingen incident på vägen upp. Ni är på 4:e våningen nu. Och du, Nagato, du leder dem till dörren. Fram till dörren där sjuksköterskans lägenhet är. Absolut. Thomas off-game. Ja. Den musiken du har på nu. Förlåt, men vilken artist är det? Ska jag kolla? Det är en av mina favoriter. Ja, för det här lät så himla skönt.
Ursäkta att jag bara köttar, men Nej, det var inte de jag trodde. De här heter Aeon Rings. Ja, jag har framme den nu så du kan se dem. Här. Aeon Rings. Aeon, ja, vänta lite. Låt mig ta ett kort bara här på... Så, tack. Okej. In-game igen då. Mm. Så du leder dem till dörren. Och liksom de flesta dörrar i huset är det slitet, såklart. Det finns rispor och hack från knivar lite överallt på dörren. Alltså. Även klotter. Folk har försökt att bryta upp dörren. Men inte lyckats. Någon har täckt hela kanten på dörren vid låset med en kraftig plåtlist. För att förhindra fler inbrottsförsök. Då. Så det här är ju som något gammalt som hänt. Det är ingenting som är det typ hyresvärden då, tror vi? Eller tror jag? Ja, Finns det ingen hyresvärd? Hyresvärd i sina situationstecken då. Ja. Det finns ju inga hyresvärdar på det sättet i kampzonen. Men det är ju någon de betalar pengar till. Helt klart. De som bor där. Ja. Det finns ett... Ja. Ja. Jag tänker ju att när vi kommer till dörren så börjar jag med att knacka på dörren. Ja. Ni kan se att det finns ett kikhål mitt i dörren och det finns också en elektrisk ringklocka. Ja, då använder jag ju ringklockan. Ja, du kan inte höra någonting när du trycker på den. Alltså, det ringer inte. Det verkar inte funka. Då bultar jag på dörren. Ja, du bultar på dörren. Hur mycket då? Jättemycket. Okej. Du hör ingenting. Det händer inte. Det är liksom, sålet är ganska mycket här också. Alltså det här är svalen och varje nästan våning är belamrad med folk liksom. Jag är din flickvän. Har du ingen nyckel? Har jag det, Thomas? Ja, alltså det här är ju inte din flickväns lägenhet utan det är ju en sjuksköterskas lägenhet som din flickväns kropp är i. Ja. Så att du har ingen nyckel hit, nej. Nej. Värt att fråga. Nej, men eventuellt så ett ögonblick. Jag måste bara lysa på mitt rollformulär för att tusan, mina ögon har blivit sämre det sista året här. Jag måste ha ljus för att kunna se mitt rollformulär. Du har liksom bankat på dörren. Ja. Det händer ingenting. Vad gör du? Nej. Då kör jag och försöker picklock. Jag är faktiskt level 3 på picklock. Jag tänker bryta mig in. Okej. Jag vill också att ni alla, medan du gör detta då, du tar fram din har du någon form av utrustning med dig så du kan picka lock just nu? Jag håller på att leta här i alla rollformulär. Är det någon som hade handgranat? Chansen är ganska stor att du inte har den på dig utan att den kanske är väskan. Hallå, vem var det som plockade på sig handgranat? Ja, det var jag. Jag har 2. Here you go. Ja, Men jag tänker lite grann att om min flickvän är där inne så kanske jag inte vill dra iväg en handgranat. Men det är i direkt närhet så är det ingen fara. Jag vill att ni alla Jag har ingen picklock med mig, verkar det som. Nej. Man måste ju åtminstone fixa ett game och bryta upp och jag tror inte du har något game med det heller. Nej. Men jag vill att ni alla slår en awareness notice. Och det är ett int skill då, så ni lägger till int på det och en D10. Och den som slår över 20 får säga till mig. Sammanlagt alltså. Såklart om ni krittar också. 17. ska vi se. 6 plus... Vad var det? 6 plus... Awareness notice plus intelligens. Alltså, seriöst. Då är det 4, 8, 12, 9, 21. 21 då? Ja. Det är det visst. Vad fick du, Muncha? Inte jättebra. Jag fick bara 10-14 typ. Okej. Och Fnord? 14 också. 14. Och Nagato? Ja, jag fick 13. Okej. Jag gör men en fel.
Så jag fick 21. Du fick 21. Ja, du kan höra liksom fotsteg. Lite krypande fotsteg från insidan av dörren. Lyckas du faktiskt höra. När du lägger örat mot dörren så kan du höra det att det är någon som... Du gör det. Du är lite nyfiken av det så att du lägger ditt öra mot dörren. Alltså, och så hör du det. Finns det någon glipa mellan längst ner på dörren och golvet? Finns det så att man kanske kan se lite? Nej, det är en klassisk ytterdörr liksom. Sen den är inte eller lufttät, men den är definitivt tät från att kunna kika in i. Mm. Det är en trädörr. Det här låset som finns där, är det... min karaktär borde ju veta. Du kan se att det finns flera lås. Det finns en sån här... Ja, men om man skjuter på det, går det upp då? Det lär det göra. Okej. Ja, jag som är nyfiken då säger ju till gruppen att det är någon där inne. Så risken är då, när du får höra det, att om du skjuter genom låset, är att du kan kanske träffa någon. Det är någon som är på insidan av dörren. Ja. Som liksom lite försynt rör sig där inne. Okej, då bultar vi mer. Och så, så säger jag: snälla, vänligen öppna dörren om du kan. Eller prata. Jag fortsätter lyssna mot dörren. Ja, du kan fortfarande höra steg, men så tystnar det liksom med stegen. Mm. Jag frågar Webbs, låter det som att de närmar sig dörren eller? Det blev tyst. Det hör jag ingen steg. Ja, jag bultar igen och säger att om du inte kan öppna, var snäll och rör dig från dörren så öppnar vi dörren åt dig. Vi vill inget illa. Ja, jag fortsätter lyssna. Det är tyst. Det är tyst. Ja, då siktar jag mot låsen med min automatkarbin och tänker skjuta upp det. För att handgranater, det känns lite overkill. Så du tar sikte? Ja. Och precis innan du trycker av så hör du en kvinna som skriker till bakom er. Vad fan gör du? Jag vänder mig om. Ja, du kan se henne. Jag siktar med rifle. Ja, på ditt råkade lätt. komma för tidigt här. Men ni ser den här bilden på den här kvinnan. Står bakom er. Och så ser ni liksom att hon har liksom hon har någonting i handen som hon trycker på och då åker ut ett knivblad liksom ut. En stilett alltså. Klick säger det. Ja. Vad gör ni? Jag frågar omedelbart, vem är du? Jag svänker geväret. Nagat, du behöver inte ställa den frågan. Du känner igen henne. Jaha. Det är sjuksköterskan. Ja. Nagat, vad gör du för någonting? Håller du på att skjuta sönder min dörr? Varför svarar du inte i telefonen? Jag har försökt ringa dig i flera timmar. Jag har precis kommit från jobbet. Jag har haft ett kvällsskift på traumacentrat. Vi har haft fullt upp. Okej. Jag har inte kunnat ha tid och... Stopp innan du fortsätter. Släpp in oss i lägenheten. Vi pratar inne i lägenheten. Det här är yttersta vikt. Jag ska förklara allting där inne. Och så hon går fram till dörren liksom och nu hör jag att hon ropar liksom genom dörren. Mamma, det är jag. Det är Sandra. Öppna dörren. Vadå? Vad menar du? Vadå? Det hör ni från insidan. Ni hör att hon måste liksom ropa ganska högt liksom. Mamma, kom igen nu, öppna dörren, vi måste komma in. Nej, men jag vet inte. Det kanske är någon som har tvingat dig att säga så. Jag kan inte lita på att du gör det av fri vilja liksom. Men mamma, om det nu hade varit så att någon har pistol mot mitt huvud, ska du offra mig för henne där inne, köttet där inne? Kom igen. Hallå, det där köttet är min flickvän. Det är därför du är anställd. Håll tyst på dig, säger hon till. Jag försöker konversera med min morsa här. Håll tyst. Jag knyter nävarna och typ besinnar mig. Kom igen nu, mamma. Öppna dörren, vi måste komma in här. Nagat är också med. Han har med sig ett helt gäng här. Vi måste komma in här nu och prata vad det här hela handlar om. Ja,
Ja men ja, okej då. Så hör ni liksom att hon börjar öppna upp ett lås till liksom. Ni kan höra liksom att hon tar bort liksom en säkerhetskedja liksom. 2 stycken säkerhetskedjor också. Till slut så öppnar hon dörren. Liksom. Och ni kan se när dörren öppnas, den dörren öppnas utåt då. Vad gör ni? Alltså, Sandra liksom, hon går ju bakåt då, så att hon följer med dörren när den öppnas. Så att det är någon av er står i ingången här först. Vem av er? Ja, jag står ju först och jag står ju självklart kvar så att jag får dörren i huvudet. Nej, jag flyttar mig till sidan såklart så att jag inte får dörren på mig. Ja, du kan se att en medelålders kvinna med grönt hår står och riktar den där mot dig. Siktar rakt mot ditt ansikte. Ja, jag säger omedelbart till henne. Ta ner den där, min flickvän är här inne. Vem är du? Ja. Nagato. Så tittar hon på dig. Din dotters chef. Hon tittar på dig. Jag tittar på henne i ögonen. Mamma, lägg ner pistolen. Ta ner pistolen, mamma. Hör Sandra liksom säger. Ja men... Okej då. Då tar hon ner pistolen. Jag såg inte vem du var här i mörkret. Det är lite mörkt i hallen här. Ja, jag tittar fortfarande in i ögonen. Tills jag ser att hon börjar slappna av. Och sen när hon gör det så går jag fram till henne och sträcker fram min hand. Och säger... ja, mamma. Det är jag som är Nagato. Det är jag som är dotters chef. Eller arbetsgivare. Ursäkta det här abrupta intrånget. Det var inte meningen att göra den nervös. Men jag måste säkerställa min flickväns fortlevnad och tillstånd. Så hoppas jag att hon lugnar sig lite grann. Ja, hon säger inte så mycket. Hon har stoppat ner pistolen i en ficka. Ja. Du kan se Sandra då, sjuksköterskan. Hon går liksom förbi dig in i hallen. Går förbi dig in i lägenheten. Från den lilla hallen så kommer man direkt in till toaletten som är till höger. Och så till ett vardagsrum till vänster. Ni kan se den här planritningen här. Hur det ser ut. Vardagsrummet då hyser även kokvrå med anspråkslös diskbänk, portabel elspis, mikrovågsugn och kylskåp med frysbox. Allt verkar vara i sin ordning i lägenheten som är sparsamt möblerad med köksmöbler. 2 äldre och utslitna fåtöljer. Ett gammalt vardagsrumsbord av träfaner. Inga gardiner framför fönstren. Ett enstaka hyllplan är uppsatt på ena väggen vilket hyser böcker och VHS-kassetter. En gammal analog tjock tv, en 20-tums storlek i 4:3-format. Den har dubbla antenner, raka antenner på ovansidan som sticker ut som ett V. TVn står på en bänk och ni ser liksom att det är något program som håller på, något talkshow så. Flimrar lite grann på tv-rutan. Den står på en bänk under vägghyllan bredvid en VHS-spelare och det ligger VHS-kassetter utströdda på bänken. Thomas off game har jag varit här för. Ja, det har varit här för. Men jag har beskrivit det för alla så att ni ser vad som är. En stängd dörr mitt i vardagsrummet leder till ett litet sovrum. Men dörren är stängd. Allting verkar vara på sin plats även om det mesta är slitet, nött med nerrökta och fläckiga väggar. Det är sparsamt dekorerat mestadels med affischer som hyser motiv med kromrockarna Samurai, Johnny Silverhand, Kerry Eurodyne, Cutthroat och Blood and Ice. Förutom några gamla utslitna svartvita fotografier på personer som är tagna långt före kollapsen. Det är lite stökigt här men ändå relativt städat. Ni kan se på den här sängen här så ligger det en kvinna. Jag går genast fram till kvinnan. Som ser ut så här. Och det är ju Yoko, din flickvän. Hur ser hon ut? Alltså hur verkar hon? Jag kommer beskriva henne.
Du kan se att hon runt sin vänstra handled har hon kopplat en biomonitor som ser ut som en digital armbandsur. Förevisar olika värden, hjärtkurva och så vidare. Och det verkar se, och du kan se liksom hjärtkurvan liksom, och den verkar se helt normal ut. Du är ingen medtech på något sätt, men du har ju sett liksom på många filmer och så vidare hur det är en sån som ser ut. Hon har även en droppflaska som är kopplat intravenöst i underarmen till hennes blodsystem. På ett bord intill sängen kan man även se en airhypo, ampuller med mediciner, en medkit, en liten doktorsväska kan man säga, fast en liten variant. Och en medscanner. Det ser ut som en liten portabel dator med kablar och lite saker man kan koppla på liksom. Kroppen är helt stilla. Förutom att bröstkorgen lätt höjer sig och sänker sig långsamt och rytmiskt. Ögonlocken är slutna och rör sig. Förutom de vanliga pluggarna vid ena tinningen så kan man se att hennes vänsterarm är cybernetiskt och kromad. Hon ser ut som hon gjorde sist du var där. Och Sandra då, sjuksköterskan, hon kollar till köttkroppen. Jag kallar den för det för att det är ju hennes skal då. Checkar av biomonitorn, dess vitala värden, droppflaskan, att den läcker ut rätt mängd med näringsvätska och sätter den. Allting är okej. Sandra ser uppenbart ganska så trött ut och sliten ut. Hon tar fram ett paket med kibble. Kibble är den mörka samtidens vanligaste maträtt. Det ser ut som en cornflakespaket. Innehållet ser ut ungefär som hundmat, vet, av den här lite mer godisaktiga sorten. Ja. Som man blandar ut med mjölk eller något mjölkliknande. Så att, hon häller det i en skål då och blandar med havredryck och så börjar hon äta. Och under tiden så går hennes mamma in i sovrummet och stänger dörren om sig. Ja, jag antar att hon har satt sig vid en av stolarna i vardagsrummet. Ja. Det är liksom ett köksbord där. Det är det köksbordet där. Ja. Det är vardagsrumsbord. Ja. Jag stryker min flickväns kropp längs armen och tittar på henne en stund. Och sen försöker jag systematiskt stänga av alla känslor jag har och gå och sätta mig bredvid sjuksköterskan vid bordet. Och säga till resten av gänget att slå er ner där ni kan. Det kommer ta en liten stund här. Nagato, vad handlar detta om? Säger hon till dig, Sandra. Varför är du här med det här gänget? Vad är det som står på? Ja. Hon samtidigt som hon äter. Ja. Jag sätter mig ner och frågar, har du något att dricka? Ja, du kan kolla i kylskåpet där. Jag kollar i kylskåpet. Det där. Nej, det finns här, kylskåpet. Ja. Jag kollar i kylskåpet. Ja, det finns lite havredryck. Finns ingen öl eller något annat? Ska vi se. Ja, det finns faktiskt en öl. Ja, jag tar den. Ja, men det här är jobbigt för mig. Det är Nagato inte vanligt. Vissa känslor. Det här är sjukt personligt. Så att jag tar en öl och sätter mig bredvid henne och öppnar upp den. Innan vi fortsätter, vad gör ni andra? Jag ställer mig vid öppningen till hallen lutad mot bänken där i kokbrån. Så att säga. Lite lutad med bakåt, så lite avlastande. Och håller ett snett öga utåt hallen liksom. Va? Här menar du? Är du någonstans här eller? Ja, precis. Jag tänkte stå bara där och avlasta mig mot bänken. Så att jag samtidigt håller ett öga bakåt mot hallen där ifall att någon kommer mot dörren. Så jag har en beredskap och awareness mot ytterdörren så att säga. Jag antar att jag säger, kan jag låna toaletten?
Ja, precis. Jag tänkte precis säga det. Du känner att det trycker lite i blåsan. Så jag vill nog gå på dass. Mm. Jag går Ja, in du kommer där. Och, Du ser att det är en vanlig toalett med kakelgolv och kakelväggar. En duschkabin. Ganska slitet, ganska smutsigt, men inte smuttigt så smuttigt relativt. Allting är relativt. Det är liksom inte totalt ohygieniskt, men det är inte den fräschaste toaletten du har sett. nej, jag står upp och kissar. Helt enkelt. Webs, Det gör vad jag. du? Jag stänger dörren också. Till er. Webs, vad gör du? Ja, jag står väl precis innanför dörren. Okej, du är i hallen alltså. Det finns jättesköna fåtöljer där i bordet. Ja, där har Jack och Wolverine sätter sig. Ja. De sitter där och du kan se att Jack liksom lägger sina fötter på vardagsrumsbordet i kors liksom. Stövlarna. Och lutar sig liksom så här. Ja, liksom, han är liksom laid back. Och liksom, han försöker liksom, han blundar lite grann och försöker liksom, jag vet inte, ni vet inte vad han gör, men liksom, han går in i sig själv lite grann så. Och medans Wolverine, ni ser att liksom, han sitter nervös liksom med knä så här. Skakar med knä. Det är väldigt rastlös igen. Det har ni sett hela resan, att han är väldigt, han har liksom svårt att sitta helt stilla liksom. Oftast är det någon liten lem som rör sig på honom så. Och det är liksom lite mer än vanligt nu, Wolverine liksom. Jag har hämtat extra Det glas. ser nästan lite stört ut när han gör det. Ja. Jag har hämtat extra glas och delar min flaska öl i 2 glas och gör ena glaset till Wolverine. Tänker att han behöver det. Ja. Tack så mycket. Thank you brother. Så tar han sig en sipp. Fötterna åtminstone. Vad sa du? Ja, tar ni fötterna i alla fall. Det är Jacks morgon uppe på bordet. Han lutar liksom huvudet. Jack kan liksom luta huvudet, nacken mot fåtölj, liksom ryggen där liksom, och så. Du kan till lite yrvaket tittar han på dig liksom. Med ena ögat så. Va? Ja. Och så efter någon halv minut så liksom demonstrativt väldigt långsamt så tar han ner fötterna och lägger dem på golvet. Goodbye. Ja, jag sätter mig ner bredvid Sandra. Du kan ju faktiskt se honom där. Han sitter där, så när du står i hallen så ser du honom. Alltså du har ju sett honom liksom. Ja, så du har stått i hallen och klagat på honom. Vad sa du, Nagato? Jag tänker att jag sätter mig bredvid sjuksköterskan. Sandra hette hon, va? Sandra. Ja. Och tar en sipp på ölen. Låter henne äta lite grann. Och säger till henne att ja, Sandra. Du frågar vad som händer. Och ja, det finns inget enkelt sätt att säga det här på. Men du vet ju varför du håller min flickvän här hemma hos er. Undangömd för allas ögon. Och jag har fått information om att min korporation vet vart, eller påstår att de vet vart min flickvän Yukio befinner sig. Det vill säga din lägenhet. Hur kan de veta det? Du är ju aldrig här och jag har inte berättat någonting för dem. Jag vet inte, och det kan vara en lögn från deras sida, men jag ville säkerställa att det inte hade hänt något utöver det vanliga här hemma. Någonting som du har sett eller
uppmärksammat de senaste dagarna och så vidare. Men eftersom du inte svarar i din telefon på ett flertal timmar så blev jag ju självklart orolig. Och därför är jag och mitt team här. Och jag förstår att detta är ett orosmoment för dig och jag är inte väldigt mycket för känslor och sympati och de här bitarna, men du är viktig för mig och din mamma är viktig för mig eftersom hon är viktig för dig. För att ni ska kunna ta hand om min flickvän. Så det jag vill fråga dig och säkerställa är om du de senaste dagarna eller veckan har uppmärksammat något ovanligt. Något utöver det vanliga. Vad skulle det kunna vara för någonting? Ja, vad som helst. Någon drönare som har passerat här utanför. Någon som knackat på dörren. Någon som har... kanske om du varit ute och gått. Om någon, du har fått någon känsla av att någon tittar på dig. Eller någon som du inte har känt igen i hyreshuset som inte borde vara där. Varje gång jag går upp för trapporna så är det alltid någon jag inte känner igen. Det är ju massa jävla lösdrivare som kommer in och ut här. Ja, men någon som inte är en lösdrivare, någon som kanske väckte extra obehag för att de verkar ovanligt skärpta i sinnet eller någonting. Det flyger ju drönare lite, inte så jätteofta, men det flyger drönare ibland, men det är inget utöver det vanliga. Det har inte flygit någon över huset vad jag kan se, men inte vad jag har tänkt på i alla fall. Får jag fråga, hur är er allmänna säkerhet och säkerhetstänk? Mamma är ju här jämt liksom. Det är jag som rör mig hit och tillbaka till jobbet. Men hur uppmärksam är mamma? Vad tänker du då? Alltså hon är uppmärksam på något specifikt. Alltså det hon... Tittar hon ut genom fönstret väldigt mycket? Lyssnar hon på grannarna? Eller är hon mest för sig själv? Eller hur? Hon tittar mest på den där fåniga showen, så pekar hon på tvn liksom. Det är en talkshow. Okej. Och det har inte varit någon som har knackat på dörren de senaste veckorna? Och... Nej, inte någon som har... Ingen ny prenumeration på någonting digitalt eller liknande? Nej, jag har inte råd med sånt där. Okej. Jag har en vanlig sjuksköterskelön liksom. Jag måste prioritera, jag kan inte hålla på med jag förstår. Abonnemang. Nej, det har inte varit någon här i lägenheten eller något skumt. Men hela det här området är skumt liksom. Vad frågar du efter? Det är ingen färdig, precis att man kan sitta och spana ut över vidderna och se någon komma. Vad sa du? Nej, det här är ingen prärie, precis att man kan spana ut över vidderna och se någon komma i de här små fängelsecellerna till bostäder. Ja, det vore nästan önsketänkande, Moonshine, eller hur? Ja, verkligen. Det känns nästan bättre att ha henne i våran bil när vi är ute under skottlossning på uppdrag liksom. Sandra, det är nu jag kommer ut. Ja. Det är nu jag kommer ut från toaletten och säger då var man nysketen och fin. Så att jag hör att det spolar där så när han kommer ut. Off game, jag trodde du skulle säga att toapappa till slut. Nej. Du är inte van. Det är sådana här fina toaletter. Du brukar bo i en sån här kisthotell liksom. De toaletterna i kampzonen är riktigt sjaskiga. Det här var ganska fräscht för dig för en gång. Du kunde verkligen sitta där och slappna av för en gångs skull när du satt och skent. Details. Thomas, jag tar med mig mitt ölglas från bordet och går mot min flickväns kropp. Ställer mig...
ibland så rör du dig liksom, du tröttnar liksom och står bara och hänga mot en sida. Ibland så rör du dig fram och tillbaka i hallen. Och du kan ju liksom se när du tittar från hallen på det här sängbordet att det är liksom det är en cyberdeck, ett cybermodem som står där som du aldrig har sett förut. Någon liknande. Det måste vara någon hemmabygge liksom. Väldigt avancerat hemmabygge som är uppkopplat till henne. Till hennes hjärna. Så du ser liksom att ett cybermodem är uppkopplat och det lyser från cybermodem. Så den är aktiverad. Det är vad du ser. Och du vet att hon är uppkopplad. Ja. Ja. Och du vet också att de flesta cyberdecks kan man kan liksom kika in i någon cyberdeck med en kabel. Det finns oftast ingångar liksom på cyberdeck som man liksom kan koppla upp för att se vad den andra upplever. Man är ju inte där och i netspace och rör sig då, utan det är mer att man observerar vad den andra gör då, som är uppkopplat till cyberdecken. Det är ungefär som man passiv betraktare. Det vet du att man kan göra på en cyberdeck. Ja, jag går fram till den och tittar, inspekterar. Ja, du plockar upp en kabel ur din väska då, som du har i din cyberdeck. Kopplar upp kabeln till. Det är sån här nej, det gör du inte. Du kopplar upp den till din port som du har i armvristerna så. Ja. Off-game, Thomas. Ja. Vet Nagato vad Rebs håller på med att göra eller blir han förvånad? Du förstår inte riktigt på det här techno-grejen alltså. Du vet att det här är någon form av cybermodem som Yoko liksom brukar använda när hon är i nätet. Det är, så mycket vet du. Ja, men när Webbs går dit och börjar greja med sladdar och grejer så säger hej Webbs, stopp lite, vad gör du? Det här är min flickvän. Är det okej om man kikar lite? Men vad är det du ska göra? Ja. Det här är ljuset i mitt liv. Det är ingen fara. Helt safe. Okej, och vad är det du ska göra när du kopplar upp dig? Kan kolla på vad hon gör. Okej. Var försiktig bara. Absolut. Det här är den sista spillran av mänsklighet som jag har kvar. Var rädd om den. Självklart. Jag rekommenderar att du sätter den ner innan du kopplar upp den. För att man tappar lätt orienteringen så att man kan plötsligt bara ramla ner. Liksom. Man blir lite... Jag sätter mig och lutar mig mot sängen. Ja, det är rekommenderat. Och när du kopplar upp dig, koppla upp tråden, kablarna in i din port i vristerna då. Så det första du ser det är static, som är Myrornas krig. Och det du befinner dig mitt i ett Myrornas krig. Alltså, det är inte så att du tittar på Myrornas krig, du är i ett Myrornas krig runt omkring dig. Och plötsligt så avbryts liksom Myrornas krig av total svärta. Ett tomrum som ger dig kalla kårar liksom. En känsla av viktlöshet, disorientering. Det börjar liksom svindel i huvudet på dig. Och så går det tillbaka till Myrornas krig. Och efter lite stund så går det tillbaka till den här totala svärtan liksom, och som är jävligt obehaglig. Och så håller du på att glittra fram och tillbaka så här. Men det är väldigt obehagligt att vara där, så du orkar inte med det liksom. Ja, precis. Så du kopplar bort dig. Och du vet att cyberdäcken då, eller cybermodem har tappat kontakten med nätet. Det är uppkopplat men inte helt. Det har liksom tappat sin synk på något sätt. Det är ingen trevlig känsla liksom, när man upplever det. Det där var inget trevligt. Är den trasig, fråga Moonshine. När
den är inte trasig, utan det är bara att modemet har tappat sin synk med nätet. Det var du. Ja. Du får gärna rollspela ut det, Webs. Han svarar på hans fråga. Är den trasig eller? Nej, jag tror bara den behöver kopplas upp lite. Ja. Kan andra titta in i den utifrån? Dina corpo buddies till exempel, säger Moonshine och tittar på Nagato. Kan de hitta hennes grej? Grunka, lampor. Off-game, Thomas, har jag någon information att ge dem alls? Du vet ingenting om detta, hur det fungerar. Men Webs, du hör ju hans fråga och du vet ju det att när ett modem har tappat sin synk så går det inte att spåra modemet. Just nu går det inte att spåra alls. Ja, då kanske vi kan utesluta det om det inte har varit uppkopplat. Jag har ingen mer information att kunna delge. Det här är inte mitt område alls. Det är liksom technobubble för dig. Det är inte alls din grej alltså. Du vet ju man skjuter och sticker ner på det. Det är technobubble för mig. Ja, jag är väldigt teknoskeptisk, så att jag tänker alltid att Corpo tittar på oss genom Quedsticks och alla grunkor som är uppkopplade på någon form av uppkoppling. Ja, det skulle väl vara om någon drog ut kontakten. Vilket inte är rekommenderat. Det vill jag inte göra. För du vet så mycket Webs att även om modemet har tappat sin synk så kan den plötsligt synka upp igen spontant. Det beror på vad som händer på andra sidan. Alltså du vet ju att när Netron är liksom i nätet så är liksom det är en väldigt stark koppling mellan avataren som befinner sig i cyberspace och modemet. De är liksom totalt i symbios med varandra. Men det känns som att den symbiosen har brutits upp just nu. Men den kan ju återkopplas igen. Så att så mycket visste Nagato att när han flyttade på kroppen att han inte stängde av modemet. Även om han var tvungen att bryta kontakten sladden liksom. Men så fort han kom till lägenheten så kopplade du tillbaka. Så mycket visste du, Nagato. Att du kopplade tillbaka modemet till väggen liksom. Jag förmedlar ju det jag kan till Webs. Bara för att hon ska få lite kontext i det hela. Men det är uppenbart så att avataren där ute, den digitala personligheten där ute som man producerar i, den har liksom tappat sin orientering. Det är ungefär som när man går ut i väldigt tät rök eller i dimma, liksom man kopplar upp sig med en livlina liksom bakåt för att kunna hitta tillbaka. Den livlinan är liksom avbruten, den blir avskuren så att personen irrar runt någonstans i det här mörkret eller den här dimman liksom i netspace. Men den kan ju hitta tillbaka ändå. Kanske. Så det är inte lämpligt att stänga av modemet, för då är det totalt kört för den personen att hitta tillbaka. Får jag fråga en sak, Nagato? Är hon vilse? Ja. Eller varför ligger hon ifrån? Hon är ja, nu ska jag förklara det här på rätt sätt. Hon har blivit vilse för att någon i min korporation har stängt henne ute. Och jag vill ju såklart att hon hittar tillbaka till sig själv igen. Och kopplar ur. Ja. Det är den hållhake som min korporation har på mig. Och varför jag gör som de vill att jag ska göra. Hela tiden. Och just nu så påstår
min kooperationschef, min chef, att de vet vart jag har min flickväns kropp och att de har full kontroll över vad som händer och sker. Det ser att under tiden som du pratar så ser du att Wolverine han har suttit och liksom stampat med foten liksom, så reser han sig upp och irrar runt lite grann i rummet lite nervöst, så går han fram till tv-bänken och börjar titta på VHS-kassetterna, vad det är för titlar på liksom. Jag vänder mig mot Wolverine. Wolverine, är det någonting som är på tok? Har du någonting att tillföra? Nej, det känns som att du vet någonting. Jag vet ingenting. Jag vet inte riktigt vad vi gör här just nu. Och så hör ni Jack liksom. Fan, vad gör vi här? Här blir inga barn gjorda. Se det som en förberedande del av kommande uppdrag. För att se till att en av era teammedlemmar har rätt fokus. Jack säger liksom, ja men det är ju uppenbart att det var falskt alarm. Jag är inte så säker på det. Vad är du inte säker på? Att det är falskt alarm. Men det var ju ingen här ju. Nu nej. Sådana lömska vesslor, de kommer ju hålla på korten tills de känner att det är tid att spela ut. Jag vänder mig till Webbs. Till en ny adress. Jag vänder mig till Webbs. Webbs, har du kunskapen eller förmågan att föra min flickväns sinnen tillbaka till sin kropp så som det är nu? Ja. Du har ingen. Du har Webbs. Eller vet jag. Nej. Jag ska skicka ett litet meddelande. Ja, undrar vad som händer med Webbs. Thomas, medan vi väntar på Sara och Micke, så tänkte jag att jag sätter mig igen vid sjuksköterskan och tittar på henne och försiktigt, alltså respektfullt, lägger min hand på hennes handled under arm och tittar på hennes mat och så frågar jag henne hur mår du egentligen? Du ser lite trött ut. Jag är jättetrött. Jag har ett tidigt skift i morgon så jag måste gå och lägga mig snart. Okay. Hur länge har ni tänkt att vara här? Inte mer än nödvändigt kan jag försäkra dig om. Hur äter du egentligen? Jag får i mig så jag söker gå till jobbet. Men varför undrar du över det? Nej, jag bryr mig självklart om min flickväns vårdare. Och hur du mår och hur din mamma mår. Om ni mår bra och har energi över så kommer ni kunna ta hand om henne bättre, såklart. Men jag ser ju lite grann vad du äter till middag här. Och så. Du vet ju det att det är ingen ovanlig maträtt i den mörka framtiden. De flesta äter kibble. Ja. Det är billigt, det är tillräckligt näringsrikt för att ta sig igenom dagen liksom. Ja. Jag förstår det, men man får se om 10-15 år när de har gjort jämförande forskning och statistik på folks storleksökning liksom, populationen. Men just nu är det ingen som oroar sig för mycket kring om det är tillräckligt man får i sig från en kibble. Påminn mig igen, Sandra, hur mycket betalar jag dig i månaden för att hålla?
Jocko med liv? Är det någonting off game? Ja, är det någonting som du behöver veta nu? Ja. Ni har ju ni har redan en plan, alltså du betalar henne regelbundet den summan hon vill ha. Ja, men vad är det för summa? Jag har för mig att det var 500 eurodollar per månad. Jag tänker att jag frågar henne om hon kan ta fram sin kreditenhet. Ja. Och så överför jag 250 eurodollar till henne. Mm. Och så säger jag till henne att Sandra, se till att du och din mamma äter ordentligt den närmsta tiden. Lite godare om man brukar göra lite mer näringsrikt. Och att du får tillräckligt sömn och se den här extra pengar som min ursäkt för att vi kom in stormande i din lägenhet, ditt hem. Men jag var väldigt orolig för Jocko och du svarar inte på mina telefonsamtal eller mina meddelanden och ja. Jag ser att du är väldigt trött. Så ta den här extra pengen, ät ordentligt, sov ordentligt och ta ut din mamma någonstans och ät något gott så att ni får tillbaka lite energi. Ja, tack så mycket för den här pengen, men jag måste vara otrevlig nu mot er och be er gå nu för att jag måste gå och lägga mig. Jag har ett jobb imorgon att sköta. Jag förstår det och det är helt okej om du behöver gå och lägga dig och din mamma kan säkert släppa ut oss så fort vi är klara. Vi ska inte störa mer än nödvändigt. Se bara till att Jocko håller sig som hon ska. Och har du någonting att försvara dig med ifall någon bryter sig in? Ja, jag har den här så visar hon sin pistol liksom. Bra. Var lite extra vaksam. Bara ifall att. Och snälla hör av dig till mig om du ser någonting som verkar vara utöver det vanliga. Absolut. Det gör jag. Jag frågar igen då. Behöver vi flytta på henne om dina corpo buddies vet vad hon är liksom? Så spelar det ingen roll hur mycket pengar du ger till sköterskan, för vill de någonting så välter de det här huset om det behövs. Jag har ju så följt med. Ska hon flyttas eller ska hon vara kvar? Det är väl nästa drag, eller så åker vi vidare. Min bedömning är att hon ska vara kvar här för att mina corpos vet mycket väl att om jag får reda på att hon flyttas så kommer jag avbryta uppdraget omedelbart. Så att just nu kan hon vara kvar. Jag vet att hon är säker. Jag vet att allting är stabilt. Och vi kan fortsätta med vårt uppdrag. Fair enough. Vi är unwanted här så att vi drar väl. Vi drar. Och så gör jag en sån här good evening ma'am honnörsgest med 2 fingrar och börjar gå mot hallen. Och jag bara frågar, Webs, du fick ju en fråga förut. Ja. Ja. Jag kopplar loss sladdarna och lägger ner dem i väskan och så säger jag att det är naggat och att nej, jag har ingen aning hur jag ska göra, vad man gör för att få tillbaka. Om du kommer på något sätt, var snäll då, delge det. Absolut. Tack. Okej. Vi lämnar det här stället och fortsätter mot vår destination då. Ja, Månsan börjar med öppna dörren och kolla hallen. Eller the hallway ut i svalen alltså. Kolla upp svalen innan han går ut. Ja. Eftersom jag hade leadway här. Så jag kollar mig omkring och tar fram min Winchester igen liksom så här. Ja. Det är samma folk som var där innan liksom. Det är inget nytt direkt som har kommit dit. Det är fortfarande fullt med folk som sitter ner, står upp, ligger ner, kryper ihop, pratar och gestikulerar med varandra. På fjärde våningen.
Jag är nöjd med det att gå mot trapphuset. Ja, jag går efter. Ja. Jag och Henka. Jag kan gå sist om Nagato går i mitten, så kan jag hålla koll bakom. Mm. Det låter som Nagato en och Jack. plan. Ja, har Jack Ja. rest sig på följen förresten? Eller Ja. har han somnat igen? Nej, Ja, Ja. han reser upp. Går lite slutt efter det. Så. Och Mr Jumpy Pants då? Vad gör han? Han är någonstans i halvvägs, eller mitten av det. Så. Ja. Han vill bara gå härifrån. Ja. Han är ganska glad. Ja. Ja, nej, vi går mot trappan. Ja, vi går iväg och på vägen ner för trapporna då, när ni kommer till sista trapporna, när ni kan se liksom bottenplan. Ja. Så kan ni se att det verkar vara en gängmedlem. Så står där nere, någon som ni inte sett förut. Och han är liksom beväpnad med en kulspistol. Står ner på botten i foajén. Och när han får syn på er, så spänner han blicken i er. Håller sitt vapen skjutklart, men han försiktigt backar ut mot foajéns ytterdörrar. Alltså ut mot gatan. Inte den vägen ni kom från, utan den större ingången. Ja. Och när han vänder sig om för att ta de sista stegen ut på gatan, så kan ni se att hans ryggmärke är det samma som pryder väggen här nere foajén. Alltså Warrior Heart. Ja. Det är klart, ett gäng som måste väcka uppmärksamhet såklart. Va? Vad gör Om ni? vi bara skruddlar innan de dyker upp, så är det nog grönt, tänker jag. Okej, Han gick ut. Han gick ut. Gick han ut framvägen? Eller, för vi gick in bakvägen innan. Jajamän, Då han gick han ut frontentrén. Okej. Ska vi ta the back då igen? Bara se om vi kan sticka därifrån. ja. Ja, du är närmast i bilen också. Ja, Ja, då gör vi det. när ni kommer, när ni ser, vem är det som går först? Ja, det gör jag. Jag har lett vägen, så att säga. Jag som gick först. Ja. Och det är ju ett fönster på den dörren, så att du kan se redan genom fönstret att det står ett gäng ska jag se, med 6 stycken gängmedlemmar uppradade mellan husen där liksom, på utrymmet där. Framför, alltså dörren, som samlade. Ja. Är det samma gäng, eller? Samma. Tror ni kan inte se ryggmärkena eftersom de har inte ryggen emot er, vänd mot er. Jag säger det, vi har ett litet sött gäng här utanför. Och när ni tittar ut, när andra tittar genom dörren på fönstret, så kan ni se liksom typiska boosters. Flera av dem ganska korta, stridsvänliga frisyrer, men en ganska punkig hårstil i diverse färger, nyanser av rött, blått och grönt etc. De flesta av dem är vänta lite, låt mig beskriva. De flesta av dem är unga män, men det finns också kvinnor bland dem. De är klädda i syntläder, i svart eller nyanser av brunt. Stilen går i edge runner-modet, mer praktiska än punkiga, även om nitar förekommer. Förstärkta med stoppningar med kevlar, ballistisk nylon. Men även påmonterade metalldelar sprayade i mattsvart. Extra starka förstärkningar i armbågar och knän. Oftast midjelånga jackor. Men i vissa fall även långrockar och konstläder. Vissa av dem bär kamouflagebyxor med urban camo. Om ni tänker Snake Plisskens byxor. Ja. Andra bär syntläderbyxor, högskaftade kängor och stövlar med metallplattor. Inga av dem bär hjälmar. Samtliga är cybernetiskt förbättrade i någon mån. De flesta med pluggar kopplat till smartvapen och cyberoptik. Ett flertal med cyberarmar och eller cyberben. Skyddsgängen står på rad och har sina vapen redo för strid. Det ser ut som rivalet är han som smet ut framdörren. För han som smet ut framdörren såg inte så här häftig ut, om jag förstår saken rätt. Jag funderar på om en bara går ut och låtsas som det regnar, för att antar att de inte slår ihjäl alla, för då skulle de ha att göra oavbrutet hela natten. Liksom, som det verkar mycket folk i rörelse.
Lite inconspicuously säger jag. Muttrar jag lite för mig själv så att de andra kan overhear-ish. Bara lite slutspurten här. Okej, det är vad ni ser. Det står 6 stycken boosters. Han som ni såg först, han var ungefär i samma stil som de här killarna. Okej. Vad gör ni? Det finns också en annan gång där han gick ut genom. Det är fortfarande folk verkar inte ha märkt av så mycket. Folken som är här alltså, sen tidigare, de har inte reagerat på speciellt över att den här killen var här inne. Nej. Det är ändå deras tag här, så att det är väl ett gäng som brukar röra sig i de här kretsarna. Ser det ut som att de kretsar runt Moonshines bil och är ute efter brak? Den kan inte ni se här. Vad kan sa inte du? se den. Jag vart bilen är i förhållande till dem. Verkar de ha spärrat av bilen eller hänger de bara utanför? Ni kan inte se bilen härifrån. Det är ett hus i vägen. Aha. Ni ställer ju bilen in till ett andra huset. Så gick ni in Kan du visa kartan igen och ge oss en... Jag minns nu. Ja. Absolut. Jag får Vi gick igenom den där gränden ju. Ja. Här. Ja, Ni är det huset. Bilen står här. Det där Ja. gänget nu står ju här och blockerar utgången, här mindre utgången. Den där killen som ni såg, han gick ut här på gatan. Ja. Okej. Ni har ingen möjlighet att se bilen. Ni har ingen aning om vad som hänt med bilen. Ja, just det. Ska vi kolla framdörren också? Ja, vi gör det. Ja, och där kan ni se likadant gäng stå. 8 stycken är de. Ja, Ja. okej. Så och det är de enda ingångarna utan de som finns i huset. Så att det finns 6 stycken där bak. Det finns 8 stycken där fram. På något sätt så måste ni ta er förbi det här gänget. Visste vi någonting om Warrior Hearts? Ja, ni kan slå en streetwise. Ja. Ni som bor i kampzonen. Nagato har ingen aning vilka de är. Men... Oh! 0-0! En crit! Oh! Ja. Gött. Då kryssar jag i Nice. den. Ja. Ja, han får en flykt. Ja, hur många av er fick... vad gick den för andra? Nej. Nej. Det gick bra. Vad sa du? Det gick inte bra. Det gick inte bra. En 2 var det där för henne. Och jag tänkte att jag försöker inte ens att slå, för jag har ju inte en clue, tänker jag. Nej, du har ingen klubb. Nej. Ja, du vet Fnord att det här är ett gäng som huserar. Det är en av de större gängen i kampzonen. Det är en av de bättre gängen, en av de mer välutrustade gängen, och det har ni redan sett. De är väldigt cybernetiskt enhancade liksom, och de har automatvapen, inte automatkarbiner men kulspritspistoler, autopistols och så vidare, och ganska väl rustade alltså i rustningen också, enhancade liksom kläder så att det här är ett tufft gäng. Det här är inte vilka som helst. De är definitivt matchar eran förmåga. Ja, okej. Så det är något man snackar sig ut kanske. Minst. Hur många var de på baksidan? Baksidan, den är så 6. först, de har 6 stycken. På framsidan har 8 stycken. Det känns som att man ska använda smarts istället för våld. Ja, jag har kollat på Fnorby säger vi håller bara varit här och köpt knark, eller? Ja. En gång till. Absolut. Vad sa Alltså, du? antingen kastar vi mina handgranater mot dem och skjuter dem i huvudet. Eller så går vi ut som att ingenting hade hänt. Och bara verkar vara badass. Okay. Jo. De är 14 stycken. Jo, men de på framsidan kommer att ta ett tag innan de kommer till oss. Ja, jag tänker det är bara en story. Vi har varit här för att köpa Stims, knark eller vad det nu heter i dessa tider. Och det är väl inga konstigheter egentligen. Nej.
Är vi alla överens om att bara gå ut och verka iskalla? Ja. Nagato, bara en fråga. Var har du hittat dina granater någonstans? Jag tog med mig 2 granater. Ja. Men ni har inga handgranater i utrustningen? Ni har det vi väl. Alltså? Jag har för mig det. Ja, det har för mig det. Jag sa ju det förut. Jag tar med 2 handgranater och du bara, jajamän, det gör du. Spränghandgranater 0. Rökhandgranater 0. Gashandgranater 0. Claymore-minor 19. Ja, okej då. Jag tror inte med mig. Man kan liksom inte låtsas att man har saker. Förlåt, jag bara utgick från det i och med att jag inte kunde skriva ut på printen. Man kan ha vanföreställningar. Jag tyckte jag så. Jag hade vanföreställningar om handgranater. Men okej, jag har ett par papperslappar här vi kan kasta på folk. Ja, ni är ganska välbeväpnade annars så. Det får man nej men alltså antingen är det att man går ut och så skjuter man varsin person på varsin sida. Och så har man 4 stycken som man hoppas inte skjuter en själva, eller så går vi ut och bara är badass. Och har de frågor så är det bara, vi är här för att vi har handlat som Micke sa, knark här. Vad fan bryr ni om det? Ni har liksom 2 options då. Det ena är att liksom prata er ur det. Den andra optionen är att slåss ur det. Och om ni väljer att slåss ur det så är det mest taktiskt. Det här ska ni fundera på till när vi spelar en gång. Det mest taktiska är ju att vara kvar och slåss inifrån hallen mot dem. Ja. Men det är lite mer säkra för folk som bor här i huset i att ta fighten på utsidan. Men det är lite sämre läge för er då. Ja, men det är på första våningen och min flickvän bodde på 4:e så jag skiter i vilket personligen. Eller min karaktär struntar i det, inte jag. Men det känns ju som att vi vill ju komma till vår bil utan problem. Eller Moonshines bil. Ja. Så att snacka oss ur det låter ju som en lämpligast grej. Man kan börja med det. Ja, och jag tänker lite grann att Moonshine, du är ju jävligt streetwise. Det är inte jag. Ja, fast Moonshine, han är ju... Jag är ju vilsen i stan. Ja, precis. Va? Det här är ju inte hans öken. Men Fnord och Webbs, är det här ett område? Jag har lite charismatic leadership sådär. Jag skulle kunna ta led och snacka, köra lite hållat tal. Ja, exakt. Du kan fila på det talet lite grann tills vi spelar nästa gång. Visst, fan. Gör det. Ja. Det ska jag göra. Men har vi beslutat lite grann för att vi ska låta någon gå ut och föra talan så vi kommer till vår bil? Eller ska vi skjuta oss ut? Jag skulle säga så här då. Att de som vore combat zone, de leadar the way lite naturligt. Och jag och Mr. Jumpy Pants går liksom, och Nagato går liksom lite bakom så. Och hakar på våra buddies. De kan bara gå och babbla sinsemellan. För de är Nagato som normalt sett är iskall och logisk fungerar inte vi så. har ingen aning om att det står ett farligt gäng där. Du vet sådär va? Så att man blir en del i folkmassan. Leker folkmassa helt enkelt. Ja. Därför vi inte ens behöver prata med dem. Men då tänker jag lite grann att Knord får ta ledningen här. Och komma på någonting till nästa gång och säga. Det verkar vettigt. Han är the rockstar boy va? Ja. Nej, men jag ska fila på någonting. Jag har inget rakt på nu. Bra. Okej, vi pausar spelet för idag. Ni vet läget tills nästa gång. Det kommer ju, ni kommer kunna se filmen också bara för att återkoppla till det hela. Innan vi slutar bara, några lite slutord. Jag tyckte det var väldigt trevligt idag. Det är kul att bekanta sig med staden lite liksom. Man får en feeling för hur staden ser ut och upplagd när vi har gått i de här olika kvarteren liksom va.
Så att den har blivit mer levande efter det liksom. Och så kan man lägga på liksom lite det man minns från Neuromancer-boken. En overlap och lite Blade Runner. Och det är någon film, jag kan inte komma på vad den heter. Är han någon form av artificial human som bor i någon sån här slumtrappuppgång, va? Vad är det för film? Är inte det där med Robin Williams? Nej. Tänker du på Blade Runner 2049? Kay, han bor ju... Jag har faktiskt lite grann inspirerat av hans trappuppgång. Okej. Ja, kanske när han är på väg upp liksom, i sin lägenhet så är det fullt med folk liksom, och de pratar i city speak och ganska otrevlig liksom. Och han är ju en replikant så han är inte speciellt omtyckt heller som grannen. Ja, det är det. Det var det. Ja, precis. Ja, exakt. Så det var den här miljön jag ville återskapa lite. Ja, det var den jag fick. Den på insidan och sen är det för mig på utsidan så är det ju Flykten från New York. Ja, absolut. Jag fick också den bilden på det. Ja, du vet när de åker med den här bilen liksom, och det är massa folk som kastar massa ting. Ja. Det så ser det ut här i de här trakterna. Ja, bilar skapade på varandra. Jag fick känslan av, nu vet jag inte hur många som har spelat det, men jag vet att du har gjort det, Thomas. Cyberpunk 2077. Ja. Du vet de första uppdragen när man kommer in i lägenheten och ska, där Trauma Team kommer med ambulansen vid balkongen. Ja. Lite grann den känslan av sjuksköterskans lägenhet fick jag. Ja. Lite misär sådär, men kanske inte så sunkigt då ju. Och jag vet ju hur det ser ut i de trappuppgångarna, så att mycket av den känslan fick jag. Ja. Gött. Och som alla gängen, lite Warriors över det. Ja, det är lite grann Warriors Command and Play. För Bronx 70-talet ser ju apokalyptiskt ut liksom. De här utbrända byggnaderna och bilarna och vraken. Oh ja. Absolut. Jag vet inte vem av det var som sa det innan, men man kommer ju inte många meter innan det blir konflikt liksom. Ja, och det är väl så det är. Ibland känns det som att man skulle haft ett gäng handgranater och bara slängt några i preventivt syfte och bara säga till resten bara fuck off, annars skjuter vi er. Ni är väghinder. Vi får hoppas att det funkar och göra på något smidigare sätt. Men de som vi var nära att köra på där, det var ju snyggt av Jack att fixa det. Fnord har ju ett väldigt ärofyllt uppdrag eller uppgift till nästa gång och kommer på ett bra tal. Ingen press. Nej, ingen press. Nej, jag ska måla på någonting där. Ja, vi får se lite rock'n'roll. I övrigt, Thomas, tusen tack för all energi och engagemang du lägger ner det här. Alltså, kartor och interaktiva kartor och alla de här prickarna och att vi åker och rubriker och allting. Skitsnyggt gjort. Det är så jävla grymt. Jag visste inte hur långt Ja. Coolt. Det var grymt, Thomas. Att ni tycker det. Jag visste inte hur långt vi skulle hinna då, så att jag hade liksom byggt upp en liten stad också för säkerhets skull om vi skulle hamna i den här striden då. Men nu kommer vi så här långt. Vi börjar med det nästa gång istället. Med lite fight-strid. Eventuellt. Vi får se om ni kan prata ur detta. Ja, det ser vi. Spännande. Kanske jag kan levla lite charismatic. Men vi hörs väl på chatten inför nästa möte. Absolut, det gör vi. Eventuellt ska ju Christian vara med nästan, så att vi tar det på chatten. Hoppas det. Ja. Okej, gott folk. Vi drog över lite grann över midnatt, men sov gott. Så ses vi nästa gång om typ en månad. Det gör vi. Då får vi se hur äventyret i kampzonen avslutas. Härligt. Okej. Men ta hand om er då. Ja, detsamma. Ha det jättegott. Och tack så jättemycket, Thomas. Grym upplevelse. Ja. Tack själv. Absolut. Fantastiskt kul.
Yes. Hej på er alla. Fridens. Ja, Jocke. Ja, Thomas har hängt sig. Jag är värd nu, står det. Nu gör vi myteri, föreslår jag. Ja, vi tar över alltihopa. Aha. Ja, det bestämmer jag. Nu tycker jag att vi alla, vi åker alla iväg till Las Vegas och så har jag lite roliga piller. Så kör vi ju baksmällan 1. Han, vad heter han? Zack Galifianakis. Och jag ska ha på mig Y-front. Och mycket skägg. Ja. Vem vill vara kycklingen i början? Den är ju bäst. Hönan. Pax för den. Vem vill vara tigern? Jag är upprostad.